Man hänger på gärdsgårdarna, alltså att man inte riktigt orkar hänga med utan måste börja springa lite på chans och tappa greppet. Är det så sen att man tappar dem utom synhåll så är det himla lätt att man, ja, helt enkelt bommar bort sig. Ja, för det har alltså fortfarande inte kommit något mer lag än de här fem. Och fortfarande noterar vi alltså att Lidingös andra lag hänger med fint. Hade en liten lucka men fortfarande tydliga ryggar att springa på. Men som femte lag så är man med i tävlingen 15 sekunder efter. Här kommer nu sjätte laget. Och det är nummer 28 som är uppe här nu, Södertälje Nykvarn, som är med. Och då har tiden, Lasse, gått 2:20 som sjätte lag. Södertälje Nykvarn orientering, följt av nummer 37 Lynx ifrån Finland. Ett finsk lag på gång upp här. Nummer 5 Hellas är på gång och tiden då 2:30. Följt av nummer 30, det är Göteborg Majorna. Nummer 50 därefter, Heming Njord nu som alltså har tappat. 52, 74 och nummer 8 Tampere Pyrentö på gång. Upp. Ulricehamn. Tiden för Ulricehamn, Lasse. 2:40 Ulricehamn efter just nu. Och det var ytterligare något lag som jag tappade. Och nummer 119 är då Nydalens andra lag. Och nummer 17 Halden på gång upp nu också. Tiden, Lasse, 2:55. Och nummer 11 är Domnarvet naturligtvis. På 3 minuter efter. Och sen då Tullinge. Och sen, nej, Paimion Rasti. Finlands Paimion Rasti. Inga Dambe, ja. Och nummer 20 stämplar in Tullinge och då rundar vi härifrån. Händer saker i täten alltså. Det kan vi konstatera. Intressant att höra. Åke Linné ifrån Uppsala nu alltså. Inga Kaslausgait och hon höll farten även utifrån Karlplanket och stadion här. Och ut på sträckan och är nu alltså uppe i täten. Och då ska ni veta att Åke Linné har 2 stycken landslagstjejer på slutet. Annika Billstam och Lina Bäckström. Ser bra ut för Linné. Ja, det gör det. Ja. Och nu är från den här kontrollen där man sitter så är det egentligen dunka och köra. Och det är full fart, stora kontrollpunkter så att det kan mycket vara att hon till och med kan få dryga ut sin lilla ledning hon har fått. Mm. Inga Kaslausgait alltså. 2:40 Fredrik, Ulricehamn efter nu. Ja, jag tror de andra lagen behöver det här avståndet och nu när Jenny inte är i fullt slag heller på Ulricehamn på fjärde sträckan så kan det nog kanske drygas ut ännu mera. Så att, det blir intressant att se vad Simone kan göra sen på sista. Ja, vi är inte där än. Vi har en ganska lång näst sista sträcka också. Den fjärde sträckan som ska ut på efter den här sträckan. Det här är alltså den kortaste sträckan vi är ute på just nu. Och Inga Kaslausgait för Åke Linné. Leksand finns med där uppe och fortfarande IFK Lidingö hos andra lag. Ja, men hon har lite jobbigt där nu. Det förstår jag för att Magdalena har haft en väldigt problematisk vinter och hon sliter nog ont där ute nu. Jag tror det blir intressant också med Nydalen självklart som alltså vann i fjol och har Marianne Andersen på den sista sträckan och Nydalen finns med nu. Andra laget har tappat i sig men det är ju inte så oväntat. Ja, nej. Nu har alltså, både Nydalen har ju då Elisabeth Ingvarsen på fjärde sträckan och sen har även Bäcklaget Hannes Staff. Så 2 gamla veteraner som fortfarande har väldigt hög kapacitet. Och sen har du både Nydalen och Bäcklaget 2 stycken vassa avslutar i Marianne Andersen och Amarget Hausken. Mm. Så att det ser bra ut för dem. Ja visst. Och vad säger de Linné då med Annika Billstam och Lina Bäckström här på slutet? Alltså är de med in här nu så är de med i alla fall i strid om topp 5. Sen om de kommer att vara ena upp till toppen med tanke på den konkurrensen som finns runt omkring, det är jag lika mer tveksam till. För det är en liten grann nivåskillnad mellan de här 2, Annika Billstam och Lina Bäckström till de här norska löparna. Var det närmaste stadion igen, kommer alltså passera en kontroll som vi ska alldeles ska ut i förresten första kontakten tv-mässigt här på den här tredje sträckan. Vi såg alltså små missar här på slutet, framförallt då från Ulricehamn in mot växlingen ut på den tredje sträckan. Och Fredrik, nu tillbaka i det här området igen. Är det några svårigheter egentligen? Jag tycker inte att det ska behöva vara det, men det är klart man blir lite stressad av att man är nära målet, man hör spiken och så. Så att men jag tycker att har man full fokus så ska det inte behöva få några problem. Men de är uppe på en höjd nu som är ganska stenig, kan man säga. Ja, på. Men just den här sträckan har faktiskt lite snällare kontrollpunkter. Ganska tydliga höjder som bör inte vara några problem. Tidigare sträckor har haft lite längre ner i sluttningarna vilket gör att det blir lite tätare vegetation. Så att just den här sträckan är lite snällare. Alldeles strax så ska vi vidare till våran tv-kontroll som heter kontroll 61. För det är inte den 61:a kontrollen på den här sträckan utan det är kodsiffran på den här kontrollen. Alltså för att kunna sära kontrollen åt så att de vet att de stämplar vid exakt rätt kontroll ute i terrängen. Det handlar om de här kodsiffrorna alltså. Den korta sträckan och sen väntar kanske 2 ganska långa sträckor på slutet här så att det finns fortfarande möjligheter till omkastningar.
Ja, alltså, det kan som du säger Fredrik, att även om det kanske kan tyckas vara en ganska enkel orientering, delvis är det här med att ha fokus på själva kartan och fokus på orienterande det som egentligen det handlar om. Och blir man då lyckan störd av att tappa fokus, då kan man snabbt göra en ganska stor miss. Ja. Och ser vi upp med fjärde och femte sträckan så är de mycket, mycket mer innehållsrika vad gäller orienteringsutmaningar jämfört med den här tredje sträckan. Då så ska vi ta och ge oss ut i terrängen till den tionde kontrollen är det här på den tredje sträckan alltså, och den har kodsiffra 61. Ja, då är vi ute i den lilla sänkan med kodsiffra 61 alltså. Vi väntar på kvartetten Linné, Nydalen, Bäckelaget och Leksand. Som vi hörde våra skogsreportrar tidigare rapportera hade en 15 sekunders ledning för, som Fredrik sa i alla fall, hårt slitande Magdalena Danielsson. Vi får se hur situationen är här om en liten stund. Det vi vet här är ju att de har en rätt lång sträcka faktiskt, så att börjar man att tappa och börjar bli trött så kan det gå mycket tid här till kontrollen, de här två kontrollerna innan vi ser dem nu vid tv-kontrollen. Och en terräng som också är krävande genom att det är lite mer sten och det är också lite tätare skog, så tappar man kontakten och ska behålla egen fart och är trött så går ju sekunderna rätt snabbt. Nu har jag i alla fall sett fyra individer där borta i skogen som närmar sig, och är det Måne Dålin, Nydalen, Bäckelaget och Leksand. Bäckelaget är först i alla fall. Och sen har vi Linné. Och, nej, det är Nydalen som är först. De kom in där från höger. Och så Leksand. Det är de fyra som hade täten tidigare som har den samma nu också. Nydalen, Bäckelaget, Linné. Och sen då också Leksand. Fem sekunder skiljer det bland de fyra främsta. Och då ska vi se vad vi har i IFK Lidingö. Som tidigare alltså bara var 15 sekunder bakom. Sen var det ett hopp ner till Södertälje och Lynx dryga två minuter efter, och Ulricehamn var ju alltså 2:40 efter uppe vid skogskontrollen för en liten stund sedan. Det får inte bli så där väldans mycket, för det är lite osäkert med Jenny på den fjärde sträckan, och Simone kan ju inte ta in hur mycket som helst. Nu har det gått dryga halvminuten sedan dess att Nydalen och Lene Moe, som ju vet hur det är att vinna. Hon vann i fjol tillsammans med sitt Nydalen. Nu har Magdalena Danielsson tappat lite grann. Hon är dryga 40 sekunder efter att ha tappat 30 sekunder då uppifrån den tidigare kontrollen. Fem lag inom 42 sekunder. Och sen ska det alltså dröja en dryg minut, en och en halv, innan vi har Södertälje, Lynx och Hellas. Och sen hade vi också Göteborg med där bland topp 10 ute hos Björn och Lasse. Magdalena går ju bra här. Hon är ju trots allt kanske något trött, men ändå och går ensam och håller ihop det så bra, så att det är ju fortfarande väldigt lovande för Lidingös andra lag. Och det kan bli kämpigt för första laget att ta igen det de är efter sen tidigare. Och då är vi förflyttade lite grann fram i terrängen. Nu är det vita, härliga, fina björkstammar med utslagna löv som möter löparna ner mot målgång på den tredje sträckan. Och alldeles strax så ska det braka till där borta, och vi vet alltså att vi har en kvartett. Nydalen, Bäckelaget, Linné och Leksand, och sen då IFK Lidingös andra lag på en femte plats 42 sekunder efter. Ska vi se vem som har bästa krafterna här på slutet. Det intressanta här, det är ju, det händer ju inte så mycket på tätlagen, utan det intressanta här, det är ju hur går det för Ulricehamn och Halden som låg nästan, ja, Ulricehamn låg 2:40 efter den kontroll som vi hörde från skogen, och Halden 2:55, så att här är det väldigt viktigt för respektive löpare att inte tappa allt för mycket, för vi vet vilken avslutning både Bäckelaget och Nydalen har. Och då har vi fyra lag inom 7 sekunder uppe vid förvarningen. Och nu kommer de väl brakandes ner här mot sista kontrollen om en liten stund. Här är det fortfarande löpare på sträcka 2. Men nu har det passerat. Nu är det nere vid den sista kontrollen. Jajamän, nu är det Linné i täten med Inga Kaslauskaite. 3 sekunder före Marte Balchini från Bäckelaget, 5 sekunder före Nydalen och 10 sekunder före Leksand.
Nu är de på väg in då, den här tätkvartetten, efter tre sträckor. Här har vi Inga Kaslauskaite ner för bron. In på upploppet då för sitt OK Linné. Ska skicka ut Annika Billstam och sen då Lina Bäckström på den sista sträckan. Stack ut i ett furiosiskt tempo gjorde hon Inga Kaslauskaite. Det går inte riktigt lika fort nu, men det ska det inte göra efter nästan 5 kilometers hård tuff löpning här i skogen runt Speedwaystadion Gröndal. Ja, hon vilar i alla fall inte. Vi ser att hon får verkligen kämpa ända in. Och det är bra. Alla sekunder är ju bra. Det är bättre att få gå ut före och gärna försöka jaga i kapp 15-20 meter eller 50 meter. För det kostar på när man börjar komma mot de här två sista sträckorna där vi vet att det är väldigt duktiga och mycket, mycket väl förberedda för både fysiskt som tekniskt för de avslutande sträckorna. Vad kan Annika Billstam göra mot Hannes Staff och Elisabeth Ingvaldsson? Kan hon hänga med? Ja, det tror jag. Hannes Staff har ju verkligen imponerat här. Jag såg en tävling förra helgen i Norge där hon sprang riktigt bra och även på vårsprätten för 14 dagar sedan. Så att hon har nog gjort en liten toppning till den här 10 mila efter att ha varit borta och blivit mamma och så vidare. Så att att hon kan orientera, det vet vi. Och då ser vi också att Magdalena Danielsson har fått se sig omsprungen utav Södertälje Nykvarns Ines Brodman som har gjort en fin, fin avslutning och som då kommer in 51 sekunder efter ledande OK Linné. Hon stack ut 2.15 efter och har sprungit väldans fort. 27.05 har hon använt här på den tredje sträckan. Ines Brodman ifrån Södertälje Nykvarn skickar ut Katarina Borg, ytterligare en veteran får man väl säga här på den fjärde sträckan. Ja, Katarina är precis som vi pratade om Hannes Staff, en före detta världsstjärna, men att de kan orientera det vet vi och har ju också en väldigt bra träningsbakgrund, så behöver kanske inte lägga ner lika mycket tid för att ändå hålla en riktigt hög klass. 51 sekunder, 6 lag inne efter 3 sträckor. Sen är det tomt. Och nu ska vi vänta på Lynx och Hella. Så här kommer Halden. Här kommer Halden som då har sprungit upp sig. Vi vet att de låg bakom Ulricehamn ute vid skogspasseringen. Men nu är de före. Och nu har vi även Ulricehamn på gång. Så att det jag tycker att det ser bra ut för Ulricehamn. Här kommer då Emma Palmer. Kommer att gå in som 12:e lag. 2:25 ungefär. Då hon sprungit lite, tagit in lite tid här, ja, från skogspassagen ner till växling. Bra avslutning av Emma Palmer. Just nu 12:25 efter då för sitt Ulricehamn. Det var starkt gjort, för jag befarade att hon kanske kunde tappa tempo och inte kunde hålla ihop det. Framförallt på den långsträckan som var nästan kilometern, eftersom de låg hyfsat långt efter. Och här har hon tagit in. Det visar ju ändå att hon har gjort det hon ska, inte förivrat sig på slutet. Halden har tagit 35 placeringar här på den tredje sträckan. Fantastiskt bra. Ja, det var väl som vi var inne på förra sträckan där Helena, att de här, när det ändå är så pass tätt och i det här fallet när det är en rak sträcka, det vill säga inga gafflingar, de alla springer samma bana. Och det är rätt så gott om folk, så kan man ju säga att det är lätt att få rygg och därmed höjer man både fart och har också lättare för att ta kontrollerna. Halden som ni ser vandra ut där nere i höger bildkant. Och då är vi ute alltså vid den andra kontrollen på den fjärde sträckan i damkaven. Den näst sista sträckan alltså, som är 7225 meter. Och här väntar vi nu då på Annika Billstam, Hannes Staff, Elisabeth Ingvaldsson, Petra Thomasson och sen en halv minut bakom också Katarina Borg och Malin Sand. En halv minut då efter Leksand på fjärde plats. Det är alltså en halv minut mellan fjärde och femte lag. Ja, det är giganternas kamp här. Eller före detta giganternas kamp får man kanske säga. Ja, det ska bli spännande att se hur Jenny startar det här. Jenny som är väldigt orienteringssäker, låter sig inte stressad av att hon ligger efter, utan hon vet vad hon ska göra. Ändå är det
kanske mer intressant idag än tidigare att få bedöma henne. Hur är hennes form? Vi vet att hon har problem med en liten skada och det är klart att det hämmar henne. Det kan även hämma henne hur hon tänker tekniskt och kanske framförallt att hon inte vågar gå på så hårt som vanligt. Jenny Johansson för Ulricehamn alltså växlade ut på en 12:e plats, 2:25 efter ledande OK Linné. Jenny som är en fantastiskt duktig tekniker. Ja, det ska bli alltså Hannes Staff kommer nog att sätta press här direkt. Det finns en väldig respekt hos alla löpare. Hannes Staff har ju kapacitet. Då är det Annika Billstam som har tagit en liten ledning här. Annika Billstam för OK Linné som alltså gick ut i täten med 5-6 sekunder har drygat ut densamma nu. Stark inledning. Ja, det var intressant. Intressant var det, ja. Nu kommer Ingvall Senja här, Nydalen, lag nummer 1. Sen har vi också Bäckelaget och sen har vi också Leksand. Här ligger de tätt ihop, men de har tappat tid. Nu är det 24 och respektive 26 sekunder. Annika Billstam är den som går hårdast ut i inledningen här på den fjärde sträckan. Det kan ju också vara här att här har vi lite grann återigen en gafflingskontroll och det gör att de här sekunderna kan bli alltså 15-20 sekunder. Men som vi vet, som vi har pratat om tidigare, så jämnar det ut sig när vi har genomfört hela tävlingen, alla fem sträckorna. Och det är alltså det som kallas gaffling. Kataboy har vi här nu inne, 56 sekunder efter för sitt Södertälje Nykvarn. Då har hon tappat 5 sekunder på täten. Men i täten alltså Annika Billstam från OK Linné och hon har alltså täten med 24 sekunder före Bäckelaget och Nydalen och 26 sekunder före Leksand på en femte plats. Södertälje Nykvarn och Katarina Borg. Ja, en intressant inledning här av den fjärde sträckan alltså av 10 mila för damer. OK Linné med Annika Billstam nu uppe i topp alltså. Linné som bäst i 10 mila historien på damsidan har varit sexa. Och det var man i fjol, det var den bästa placeringen någonsin. Kanske bättre i år då. Annika Billstam såg väldigt stark ut över passeringen. Men det är en ganska lång sträcka alltså den här fjärde. Den är drygt 7 kilometer. Och sen på sista har man alltså Lina Bäckström. Men där bakom fanns de Nydalen, Bäckelaget och Leksands OK. Alldeles strax mer om den tredje sträckan som nu sa avslutats där förresten 36 lag just nu har växlat. Vi tänkte backa tillbaka faktiskt till den andra sträckan och den som var absolut snabbast där säger vi välkommen till Helena Jansson. Tack så mycket. Ja, det var en riktigt bra sträcka. Det gick jättebra, gjorde det. Det var jättekul. Det var mycket lag i skogen när jag gick ut och sen var jag ensam på några ställen. Men det var en jätterolig bana verkligen. Mm. Berätta, du har plockat 111 löpare. Ja, 111 placeringar har du plockat på din sträcka. Oj. Hur var det där i början? Mycket folk? Ja, det var riktigt mycket folk. Det var nästan lite frustrerande. Så här, man ska försöka gå ut i andra spår och springa om. Och sen så är det en massa ris. Ja. Men sen så när vi hade passerat den här stora bron som är, så spred det ut sig lite när det var lite längre sträckor och lite mer vägval. Så fick jag vara lite mer själv och springa lite som jag ville. Så det gick bättre då. Just det. Ni kan notera också att Ulricehamn och Jenny Johansson har passerat vattenhålet också den andra kontrollen. 2:25 efter. Exakt samma differens som det var vid växlingen för övrigt. Helena Jansson då, årgång 2007. Går det väldigt bra? Ser väldigt bra ut, Helena. Det går väldigt bra. Och det är så roligt. Ja, alltså. Vad är förklaringen? Jag har haft en så himla bra vinter. Jag har kunnat träna i princip precis som jag ville. Jag tyckte att det var roligt att träna hela tiden. Mm. Och det har funkat, mitt samarbete med min tränare har funkat så himla bra trots att jag har flyttat till Umeå, så allt har gått min väg faktiskt, verkligen. Mm. Hur har den omställningen varit att flytta då till Umeå upp i Norrland? Ja, det har varit långt hemifrån. Okay. Men jag har trivts jättebra och jag bor tillsammans med en annan tjej som också orienterar, så vi hade så himla roligt tillsammans, så det har varit en ganska smidig ingång så i en ny stad och flytta till någon som redan har bott där. Så det har gått bra faktiskt. Och just nu leker livet. Svensk mästarinna i sprint i Varberg då för ett par veckor sedan. Ja, det där var riktigt kul. För att jag, i mitt huvud så har inte säsongen riktigt börjat än. Utan det första som skulle vara viktigt för mig var nordiska mästerskapen som går nu till veckan. Så att det gick så bra. Det var så en fantastisk, nästan bonus kan man säga. Mm. Så det var jätteroligt. Juniorvärldsmästarinna är du, Helena, sedan några år tillbaka. Ja. Men hur ska du gå på seniorsidan nu när du kommer till Bornholm och de nordiska mästerskapen? Då ska det förhoppningsvis gå bra.
Jag har inte, jag ser nordiska lite som ett genrep inför VM i Ukraina i augusti. Men det ska bli jätteroligt att få springa ett mästerskap, ett internationellt mästerskap nu när jag har tränat en vinter till. Så det ska bli kanon. Mm. Och du, teammila då, vem eller vilket lag kommer att vinna här? Vad tror du? Vad är känslan? Jag vet inte. Jag tycker att det är så svårt. Men jag skulle tycka att det var roligt om det var ett svenskt lag som vann i år. Ja. Det här jag tyckte var kul. Och inte IF Hagen? Jag tror att det blir svårt. Ja. Det skulle vara riktigt kul om vi vann. Men vi får några år till får vi ha på oss. Tack för en fin sträcka, Helena. Och lycka till på Bornholm. Ja, tack. Mm. Helena Jansson, alltså IF Hagen snabbast där på den andra sträckan. Ska vi ta och summera upp läget då efter den tredje sträckan. Så här såg det alltså ut där Linné och Inga Kaslavskaute var allra först in. 6 sekunder före Bäckelaget, 13 sekunder före Nydalen, 2 norska lag där alltså. Och 22 sekunder före Leksands OK. Sen följde oss Södertälje Nykvarn på femteplatsen. IFK Lidingöns andra lag på sjätteplatsen. Springer väldigt bra fortfarande, 51 sekunder bakom er om. Halden är sjua, det är en stor lucka där som ni ser. Över 2 minuter efter täten. Bästa finska lag nu, 8, Rajamäen Ryhmäntti, 2.09 efter. Och 9 och 10 då, Hellas och Göteborg Marina, 2 och 10 efter. Inget Ulricehamn där alltså på den första skylten. Utan de kommer här, Lynx 11 och där, 12. Ulricehamns OK 2, 25 efter ledande OK Linné efter 3 sträckor. Vad säger ni när ni ser läget efter 3 sträckor? Ja, ska jag börja så tycker jag att det är kul med Linné. Precis som Helena sa, att det vore kul om det var ett svenskt lag som kunde vinna 10 milen. Och jag tror att, när man såg Annika springa, Annika Bilstrand springa i skogen här, så såg hon väldigt stark ut. Och jag tror också att tillsammans med Helena att hon också haft en väldigt bra vinterträning. Så att jag undrar henne väldigt mycket en framgång här på 10 milen. Mm. Norska lagen precis bakom där, alltså det är 4 lag där framme kan vi säga i den absoluta täten. Södertälje då knappa minuten efter och Ulricehamn då 2 minuter efter drygt då ledande OK Linné här ut på den fjärde sträckan. Och nu börjar det dra ihop sig, nu är det många lag som har duktiga löpare, riktigt duktiga löpare på de 2 sista sträckorna. Ja, visst. Så, och det är ju trots allt ganska många lag inom en 2,5 minut, så att det här är en väldigt öppen historia. Så att, men jag tror att det kommer hända mycket på den här sträckan. Den är lång och vi har väldigt rutinerade löpare med lite coming up, så att det blir spännande. Mm. Vi ska alldeles strax ta och ge oss ut i skogen, inte bildmässigt men väl ljudmässigt, utan hos Björn och Lasse då, som är placerade vid en kontroll som heter 111. Det är den femte kontrollen här på den fjärde sträckan för övrigt. Och vi ska alldeles strax ta och snacka lite grann om den där passeringen, hur det ser ut där ute i terrängen alltså här på den fjärde sträckan, nu verkligen börjar dra ihop sig. Och intressant blir ju nu också jakten där bakifrån, framförallt då från Ulricehamns OK, Jenny Johansson nu och Simone då Nigli på den sista sträckan, 2.25 efter. Mm, jag tror att Jenny behöver likadan knapa in det här avstånd som finns. Tappar hon nu här kanske till 3-4 minuter, då tror jag att det kan bli lika svårt för Simone att komma fatt. Så att, det gäller att Jenny hon biter i här, för hon har faktiskt ganska tufft motstånd på den här sträckan. Och jag hoppas att hon verkligen kan hålla hela vägen. Mm. Och när det gäller de här 4 tätlagen då, så har de bägge, de norska lagen vunnit alltså. Nydalen vann i fjol och Bäckelaget vunnit 2 gånger. Vann för 10 år sedan i Eskilstuna, nu i Bäckelaget vann både herrar och damer 97. Och sen vann man också 98 när tävlingen gick ut vid Rudan söder om Stockholm. Bäckelaget alltså på damsidan, 2 segrar. Varken Leksand eller Linné har vunnit. Linné alltså som bäst 6 och Leksand har som bäst varit 5. De har varit 2 gånger för övrigt på damsidan. Har ju varit nära på herrsidan att vinna Leksand. Ja, verkligen. Några gånger. Då var det riktigt nära. Mm, men inte ännu inte lyckats. Men finns med alltså bra här nu med Petra Thomasson nu och har också en väldigt duktig tyska på den sista, Karin Schmalfeldt. Ja, det är en av våra bästa löpare i världen kan man säga på i alla fall kontinental orientering. Och hon har ju varit med och sprungit i Leksand i flera år och har varit i sig ankrat i Leksands OK. Så att finns Petra med in på fjärdesträckan, vilket jag hoppas att hon gör, så blir det väldigt intressant att följa Leksand på femte sträckan. Jag tror, min känsla just nu i alla fall, att vi kan se fram emot en väldigt spännande slutsträcka med ädel, riktigt duktiga orienterare som ska göra upp om segern. Ja, definitivt. Alltså, vi har alltså flera som tillhör världens bästa och det blir en fight mellan dem också. Och då kan utgången är fortfarande väldigt oviss. Ju. Och den sista sträckan är riktigt långt, så att det är riktigt kraftprov faktiskt. Ja, det är det. Både fjärde sträckan och femte sträckan är krävande.
Och jag tycker själv att den här terrängen är oerhört krävande utifrån både det orienteringstekniska och den här framkomligheten. Så att, vi har sett också att det har varit rätt mycket omkastningar, så det har varit en hel del misstag i skogen, och vi är ju också efter schemat i stipulerad tid. Några minuter, inte så mycket ändå. De har varit ganska rätt ut ändå, banan. Ja. I alla fall om man ser till sträckbästa tiderna så har han varit väldigt nära de tiderna han tänkt sig. Men det är så, täten springer inte alltid lika fort, så det är därför det hamnar vi några minuter efter i tidsschemat. Ska vi ta och lyssna lite grann? Vi kan väl prata lite grann med grabbar ute i skogen där också och höra hur det ser ut och vad deras känsla är som ser löparen på lite närmare håll än vad vi gör här inne från studion här vid Gröndals moderstadion. 111 heter alltså kodsiffran, och det är den femte kontrollen här på den fjärde sträckan. Och Björn och Lasse, har ni hittat rätt? Jajamän, nu är det Lasse som vi pratar här, och vi har hittat helt rätt till en riktig naturskön källa här ute i den fina tall- och granskogen. Vi är alltså på norrsluttning och vi är den femte kontrollen på damernas fjärde sträcka. Samma passage som faktiskt den första sträckan hade den här samma källa. Så Lasse, det finns lite spår nu, kunde vi konstatera på vägen hit. Ja, vi tog ju den här kontrollen på utgående så att säga. Vi kom alltså ifrån sjätte kontrollen riktning och in mot femman, och då är det ju då hela första sträckan som har dragit det här spåret, så att rent teoretiskt så borde det kunna gå snabbare här än på första då. Ja, alltså en källa i en norrsluttning, och löparna kommer att komma uppifrån den här kontrollen med mycket hög fart, kunde vi konstatera på den första sträckan. Och det är alltså då tydligtvis en liten ledning vid tidigare tv-kontroll för svenska laget OK Linné. Vi ser fram emot att ta emot kanske Annika Billstam här då så småningom. Ska faktiskt bara vara någon halvminut, kanske till och med att det är dags. Vi ser i och för sig inget rött och blått, den klassiska Linné-dräkten ifrån Uppsala. Men snett uppifrån vänster på en rätt öppen ingång, Lasse, ner i den här djupa sänkan ska hon komma. Ja, det finns i och för sig två olika vägval. Men vi såg på första sträckan så valde huvuddelen det högra vägvalet från löparens sätt, vänster för vår del. Då. Vad innebär det? Fick man ett bättre stråk eller säkrare? Ja, det ser ut att vara lite mindre grönt, och sen får man också stiga och springa. Men nu har tydligen de valt ett högervägval, för de kommer tjejer bakifrån. Ja, det är Ingvallsen i Nydalen som är helt ensam, kommer ett helt fel. Och nu kommer de bak, Hannes Staff kommer också, och kommer alltså från fel håll. Här har man vridit till det ordentligt. Nydalen och Bäckelaget tillsammans, klockan rullar, och det är bara de två, ingen mer ser vi faktiskt. Och de kommer alltså i riktning bakifrån, från sjätte kontrollen. Och här kommer Annika Billstam med en väldigt imponerande löpfart. Ja, men i den här skogen vet du, då är det bara att släppa på. Det är kanon, fint. Det här ser riktigt, riktigt bra ut. Annika Billstam, och tiden då, Lasse, när hon slår i sin stämpel. 20 sekunder. Och så Leksand, också 22 sekunder kan vi säga. Då har alltså Leksand och Linné kontakt, och längre fram 20 sekunder så ligger Nydalen och Bäckelaget. Och med den löpfart, vi ska titta, för nu springer de snett upp för Lasse. Hur ser Billstam ut här? Ja, det var knepigt att de inte tog spåret här, men de ser starka ut, va? Men det är ju, jag tror i och för sig att de får kämpa för att komma ifatt Staff, för jag hörde ryktas att hon hade sprungit bra här nu i förra helgen. Ja, hon är i bra form, men jag tycker Billstams löpfart är den mest imponerande hittills. Ja, Ingvallsen kan man lura sig på, hon Elisabeth springer på ett sätt som gör att det ser lite slitsamt ut, det har vi lurat oss på tidigare, Lasse, men fortfarande tycker jag alltså att Billstam hade den absolut högsta löpfarten här, men märkligt att de norska lagen kom bakvägen in, har alltså på den här enkla kontrollen dragit helt snett. Och nu kommer Södertälje, Nykvarn, 28. Och det är Katta Borg som slår i stämpeln. 1.15 som femte lag. Och det dragits ut rätt bra här. Det är glest mellan lagen här nu, Lasse. Ja, i och för sig var det ju det även vid växlingen där då. Men jag är imponerad av Katarina Borg här som trots åldern, om man nu ska prata om ålder på en dag, men hon springer väldigt bra för att vara 40-åring. Och så ser vi då Stockholmsklubben Lidingö som fortfarande med sitt andra lag hänger mycket, mycket bra med. Malin Sand alltså, nummer 75. 1.45 slår hon i sin stämpel som sjätte lag nu. IFK Lidingö, lag 2 alltså. Hon är den enda som har tagit det här spåret som första sträckan har gjort. Får vi se om hon kan plocka kanske lite. Det är alltid bättre att springa upptrampat. Nu händer intressanta saker. En haltande Jenny Johansson. Kommer det lite grann, men har tagit in tid, va? 2 minuter nu, och Jenny springer också spåret, och jag tror också att det där är ett bättre spår än både Hannes Staff och Ingvallsen sprang tidigare. Och Jenny ligger på bra trots att hon
såg lite haltande ut på nedvägen här och biter ihop lite grann. Kanske bara som det såg ut här i terrängen. Men alltså Jenny 2 minuter efter och tagit in tid om andra ord. Och när vi då ser Jenny försvinna ut i mycket hög löpfart så rundar vi här från den här kontrollen och tackar för oss. Då kan vi ju sammanfatta bara kort det läget där ute. Det har hänt lite små saker. Nydalen och Bäckelaget alltså. Ingvaldsen och Staff, de två väldigt duktiga rutinerade orienterarna från Norge alltså i täten. 20-talet sekunder då före OK Linné med Annika Billstam och Leksands OK med Petra Thomasson. De har en liten lucka där norskorna. Ja, en liten lucka men det är ingenting egentligen. Nej. Det här är bara, ska vi säga, en liten... ja. Bara en öppning. Det som är intressant här kan det är att vi har ett gäng nästan veteraner som springer omkring på den här sträckan. Och inte minst Katarina Borg från Södertälje som har varit med väldigt lång tid tidigare men haft ett uppehåll med tillbaka igen och verkligen ger de här andra tjejerna en fight. Mm. Jenny Johansson, lätt haltande tyckte de först, men jag tror inte det. Hon har plockat tid, 25 sekunder har plockat, är nu 2 minuter bakom. Ja, jag tror att hon är nog ganska okej ändå. För att hon sprungit så snabbt hit till 50-kontrollen så har hon nog inte ont i foten. Utan jag tror det var nog en synvila. Det där är ju en skön information för Ulricehamns OK att Jenny plockar lite grann. Precis. Men det som är, precis som vi såg borta vid järnvägen, att Annika hon ser stark ut och även bestämd. Så att, jag tror att Annika kommer mycket väl att vara med in i täten och kanske till och med först in. Med tanke på att hon är så pass stark fysiskt sett och är lika uppvuxen i den här typen av terräng så tror jag att hon kan bli helbild här. Vi kan se fram emot en riktigt intressant avslutning av den fjärde sträckan och sen också ett riktigt crescendo med den femte och sista sträckan härifrån 10 mila i Eskilstuna 2007. Vi är strax tillbaka. Helping hand, always share your happiness. When you do, you'll feel so grand, and you'll be the one who's blessed. Always lend a helping hand to the one who needs a lift. Din insats på sosbarnbyar.se. Välkommen in i vårt kundcenter. Här kan du bland annat prova att surfa på stadsnätet samt ringa IP-telefoni, få din faktura förklarad samt boka en kostnadsfri energirådgivning med våra energirådgivare. Vi finns på Kungsgatan 7 eller du kan gärna ringa oss på telefon 016 10 23 00. Upp och nervända världen i Italien där Torino är bäst i Turin och Milan bara näst bäst i Milano. Idag drabbar de samman när Milan fortsätter jakten på en Champions League-plats. Sportexpressen direkt sänder med start klockan 17.55. Madrids andra klubb Atletico har bara en poäng till godo i kampen om UEFA-cupplatserna. Seger mot Betis är ett måste. Samtidigt är det grönvita laget bara 4 poäng från nedflyttning. Poäng med andra ord också viktigt för Betis. Se kampen från Vicente Calderon ikväll. T
Tillbaka i Eskilstuna, Gröndals motorstadion, Smedernas hemmaarena. Då pratar vi speedway, men nu pratar vi orientering där här helgen. Det handlar om 10 mil, alltså den 62:a upplagan förresten på herrsidan. Det är den 31:a på damsidan och startade för 30 år sedan exakt 1977 i Tyresta. Vi är ute på den fjärde och näst sista sträckan. Det är fyra lag alla längst där framme. Det är två norska, det är Nydalen och Bäckelaget, och det är två svenska, OK Linné och Leksands OK, som jagar 20-talet sekunder bakom. Och den tredje sträckan för Leksand sprang Eva Nordqvist. Och Eva, vi sa det när du kom in mot växling. Du såg riktigt trött ut. Ja, det stämmer. Jag var riktigt trött och sliten. Det var bara att kämpa. Hur var sträckan annars? Berätta, Eva. Ja, vi har legat ihop hela tiden. Och ja, det har gått bra. Vi har inte gjort några stora misstag. Det var näst sista som vi kom rejält snett till. Okej, och gjorde lite grann där? Ja, det var kanske en minut eller så. Just det. Två sträckor kvar, eller rättare sagt en och en halv sträcka kvar. Leksands OK är bra med, som jag sa tidigare, den bästa placeringen tidigare. Jag läser innantill, en femte plats två gånger 96 och 2005. Ska det bli bättre i år? Ja, vi får hoppas på det. Vad har ni sagt innan? Vi har nog inte sagt något sånt där, utan det har mer handlat om att alla ska göra bra lopp. Och så vet vi att vi kan vara med där uppe. Mm. Hur kände du då innan du stack ut, Eva? No, men det kändes bara kul och bra. Jag var jätteladdad. Okej. Du, Petra Thomasson nu och Karin Schmalfelt på den sista sträckan. Vad känner du? Vad har du för vibbar nu vad gäller Leksands OK och en slutplacering? Ja, men det känns bra. Jag tycker, ja, jag tror de fixar. Ja, topp 5, topp 3 kanske. Ja, topp 3 kanske. Ja. Så ska det låta. Ja. Absolut. Berätta, hur såg det ut här? Ni var ju alla över järnvägen på den här kortare tredje sträckan. Nej, men det var ganska väldigt spökigt underlag tyckte jag, men spökigt. Nej, bökigt. Ah, bökigt. Ja, bökigt. Okej. Ja. Lite stenigt och risigt så där, men ja, nej, men det var väl fint annars. Ja, det har tjejerna sagt faktiskt, ganska fint där ute. Det har varit en hel del kommentarer innan det här, Göran, att det har varit lite bökigt. Jag tror också det är finare än man tror kanske. Men jag tror att när man springer tävlingsfart jämfört med när vi var ute och sprang i skogen så är det viss skillnad. Ja, okay. När man springer långsamt eller går så då är det bökigt och stökigt. Ja. Jag tror också att när man springer tävling så har man också en mer offensiv inställning. Mm. Och det visar även sig att de är offensiva när de springer. Mm. Och det är också att du blir terrängen mindre bökig. Mm. Nu är det Eva. Nu ska det bli spännande att se vad nästa passering. Ja, får se hur Petra Thomasson och Leksands OK ligger till. Vi ska nu ut till nästa passering här på den fjärde och näst sista sträckan. Och då är vi ute vid stenen som alltså ligger i direkt anslutning hit till TC. Den här bilden har vi sett förut och nu är vi alltså på sträcka 4, kontroll nummer 100. Den här stenen som kvartetten ska komma till alldeles strax. Så vi får väl se om det blir kvartetten som sprängdes eller om det blir kvartetten som håller ihop. Ja, man kan den är ju sprängd lite grann. Ja, man kan ju också tänka sig att alltså de fyra ändå delar på sig, för vi har ju kontrollen innan vi ser dem här nu, så har de haft två olika kontroller, så att det kan ju också ha gjort att gruppen har delat på sig, och det är ju mer intressant hur man har delat på sig. Vi har alltså två, det är Hannes Staff, det är Bäckelaget som vi skönjer där uppe, då är det den rutinerade räven Hannes Staff, världsmästare 04 va? Nu. Som kommer ner mot den här kontrollen nummer 100 i ledningen för sitt Bäckelaget. Avståndet verkade vara en 10-15 sekunder, för jag tyckte kunde skönja två löpare minst. Ja. Ja, där har vi väl Leksand. Och Linné och Nydalen är det. Det var inte Leksand, det är rött i Leksand också, men det var på ett annat ställe på dräkten. Det är alltså Linné, Annika Bilstam och Nydalen Elisabeth Ingvaldsen. Men först här alltså Hannes Staff. Veteranen ifrån Bäckelaget som klämmer dit stämpeln i ensamt majestät och ska nu in på stadion för att visa upp sig här för publiken innan hon ger sig i kast med den sista delen av den här fjärde sträckan. Då ska vi se vad blir avståndet. Ja, de är lite osäkra här, ser du det? De tvekar faktiskt. De tvekar ordentligt. Jag tror att de sprang på några funktionärer eller möjligen några kameramän och tittade inte på kartan utan bara siktade mot några som stod på sidan om där. Det är Ingvaldsen som är 22 sekunder efter och Annika Bilstam som då är 24 sekunder efter. Och då är det Leksand som har tappat mark. Leksand som var tillsammans med Linné ute vid skogspassagen för en liten stund sedan. Det kan ju betyda att Leksand med all säkerhet har haft en annan kontroll och därmed också tappat kontakten.
Det är det som kan hända när det är gaffling, att man får den på olika banor och i olika tidsfaser, och det kan ju då kännas lite orättvist för den här ensamma löparen att 1-3 så delar jag på mig, jag får gå ensam. Men då är det viktigt att jag är så stark så att jag verkligen vågar lita på mig själv. Och trots att man inget missar så kommer man efter. Och det är ju det, vi hörde Cecilia Thomasson säga det innan från Ulricehamn tidigare i sändningen, att hon kände sig att det var orättvist. Ja, det är väl så hon känner det kanske. Men trots allt så efter 5 sträckor så ska det vara rättvist. Jag tror att jag tyckte hon såg Jennys... Ja, det är ju så att vi ska vänta på Jenny Johansson. Där kommer hon väl, va? Där ser vi Jenny Johanssons karaktäristiska löpstil. Hon var 2 minuter efter tidigare och det är hon inte nu. Och vi har ännu inget Leksand. Petra Thomasen har då missat. Det laget som är med Jenny där, det laget ska vi verkligen se upp med. Det är alltså Lynx som... avslutar med Paula Isomarko som har sprungit riktigt bra på 2 respektive 4 på de finska uttagningarna till nordiska förra helgen. Då ser vi också Kataborg springa ner för berget där borta, men då har hon tappat lite grann. Hon var 45 sekunder före Jenny Johansson bland annat uppe hos Björn och Lasse, och det är hon absolut inte nu, för nu är hon efter. Lynx alltså 4 förlåt, och Ulricehamn då på en 5:e plats, 2:10 efter, tappar 10 sekunder då, men håller ändå avståndet hyfsat gör hon Jenny, men hon skulle nog vilja plocka in någon minut i alla fall. Ja, det är fortfarande ett antal kontroller kvar också, så att det finns en del att göra. Hon ser ju fräsch ut och det är väl svårt att bedöma om de skadan hemma henne, men tekniskt så är det inga problem, så att det finns en del kontroller här som hon kan ändå ta lite tid. Och Kataborg alltså nu 2:34 efter, men ännu ingen Petra Thomasson från Leksand, och så här mycket ska det inte skilja i gaffling. Nej, men det är väl det som kan bli, att hon har blivit osäker. Om hon hade en annan kontroll och 1-3 så tappar hon kontakten, och var hon inte med där, var är jag och måste bestämma sig för att gå eget vägval, då kan tiden gå fort. Alltså att läsa fast sig i det partiet är inte så enkelt. Men där kommer hon väl nu, va? Nej, kanske inte då. Vi har Parma, Fredrikstad, Finland och Norge. Och så Lidingös andra lag då, som har tappat lite tid men som ändå ligger på en fin 9:e plats. Men Petra Thomasson, hon har det svårt bevisligen här i den sörmländska terrängen. Nu kommer Halden också. De finska lagen börjar närma sig nu här, och vi har nu 3 lag bland de 10 bästa, och det var ju riktigt tråkigt för Leksand här som har gått så bra ända fram till den här kontrollen. Vi får väl kanske höra senare vad som har hänt. Men det innebär att hon inte fått kontakt med de andra heller här. Det verkar väldigt konstigt, för nu är det så pass många så att fler än hon borde haft den här andra gafflingskontrollen. Så det tyder på att hon kan ha hamnat i helt fel parti alltså. Ja, det är mycket som tyder på det. Ännu ingen Petra Thomasson alltså. Kommer Lidingös första lag som nu börjar knapra in och börjar få vittring på andra laget. Ja, det är väl där kampen står nu mellan 1:an och 2:an, att visa vem som är bäst på ön. Och det är ju så att de har en coach, en före detta världsmästarinna Anna Bogen. Hon har nog inte tagit ut lagen, men hon coachar dem, så att det är väl svårt att bestämma sig vem hon ska coacha fram. Och då är vi alltså ute på den 4:e sträckan efter ungefär ganska precis 5 kilometers löpning. Och då är det Hannes Staff och Bäckelaget som leder 22 sekunder före Nydalen Elisabeth Ingvaldsen. Linné är 3, 24 sekunder efter. Lynx 2:07 efter på 4:e plats. Och Ulricehamn nu på en 5:e plats, 2:10 efter. Vilken miss. I närheten av stadion, och ännu inget Leksands OK. Ni har bilderna, ligger fortfarande ut härifrån den här passeringen. Alltså Bäckelaget med Hannes Staff som imponerar verkligen.
Ja, alltså, hon är en otroligt säker orienterare. Hon är också världsmästare tidigare på medeldistans i det här området som, gör med, som är Västmanland. Där är hon väldigt duktig. Sen att hon kan hålla samma typ av löpfart, det tycker jag är imponerande. För hon springer faktiskt lika fort som de allra bästa. Mm. Leksand är nu på väg ner mot kontrollen, alltså Petra Tomasson. Men då kommer det alltså vara över. Hon är nästan 6 minuter efter, som ni ser i grafiken när klockan rullar. Alltså Petra Tomasson som har tappat massor. Och det är inte så lång bit uppifrån där vi hörde från Björn och Lasse ner till den här passeringen, Fredrik. Vad kan ha hänt? Ja, det är svårt att säga om naturligtvis, men det är lite som Signar har varit inne på här, att en annan gaffling har följt med lite för länge med de andra tjejerna och sen så blivit helt ställd över och inte vetat var hon har varit. Och sen så mycket möjligt följbommar efter det för att hon blir uppstressad och försöker jaga i kapp. Det går fort ibland och tappa kontakten. Ja, alltså, ja, men orientering är ju en idrottsgren som bygger på att man verkligen måste vara fokuserad hela tiden när man springer. För börjar du få andra tankar eller blir andra typer av stressade eller får andra typer av moment som dyker upp som gör att du tänker annorlunda, ja, då kan du tappa kontakten med en gång. Ja. Mm. Och det händer när man springer orientering att blir du störd på olika sätt, inre eller yttre störningar, så tappar du fokus. Och då kan det vara som helst inträffa i boom. Mm. Vi har några minuter fram till dess att det är dags för förvarning och växling. Vi ska ta och ge oss ut till Henrik Eriksson igen, våran flygande reporter här på Gröndals motorstadion. Nu med en, återigen, faktiskt en annan världsmästarinna. Ja, Carolina och Höjsgård, för 2 år sedan så var du i läge och gå ut alldeles i täten och avgjorde. Kan du påminna dig om den känslan? Ja, det kan jag. Särskilt när man är här på 10 mil så får man ju upp de där bilderna igen och... Jag var mer nervös då än vad jag är idag faktiskt. Hur känns det när man är så här och ska gå ut alldeles i täten? Alltså då var jag fruktansvärt nervös, för jag hade inte riktigt räknat med att jag skulle få gå ut i absoluta täten. Och jag vet att det var med sån här, om man skulle ha GPS på sig eller inte, och jag vägrade på mig för jag ville inte störas. Utan, så visste jag ju att jag var ju jagad av bland annat Simone, och då gäller det att ha fokus. Men det är en härlig känsla också, där är det. Hur känns det att vara jagad av Simone Nigli? Ja, alltså det vet man ju att det är osäkert att vara där. Man är ett jagat villebråd, men samtidigt så, ja, hon är inte helt oslagbar, så att det gäller ju. Och en stafett är ju att det spelar ingen roll om man har blivit infångad, bara man är först över mållinjen på sista. Så att, det är kul. Och nu har du en liten annan roll här som coach för Domnarvet. Berätta, varför ingen löpning i år? Nej, jag ska väl få barn här om 3 månader, så att jag är lite för tung i steget just i dagsläget, så att jag får coacha istället, och det är kul. Det är en annorlunda roll, men det är roligt. Hur går det för Domnarvet till sist då? Ja, vi inledde väldigt bra och var 3, och sen så Elin var bra med till den här vattenkontrollen, så fick hon för sig att hon inte hade stämplat, så såg vi henne 2 minuter senare igen och stämpla en gång till. Men vi är bra, men vi är sådär 3 minuter efter, så att det ser bra ut. Och ett världsmästartips då, hur går det till slut här? Ja, jag tror det sista sträckan är som sagt var ganska lång, och det finns nog ganska mycket att göra både på 4:e och 50:e, så att även om nu Spiken och de har räknat bort Ulricehamn, så tror jag ändå Simone fixar det här. Ja, jag vet inte riktigt om jag har räknat bort Ulricehamn någonsin faktiskt. Just nu ligger Domnarvet på 22:a plats. Leksand har fortfarande inte stämplat vid kontrollen här inne vid stadion. Petra Thomas, vi väntar allt jämt. Över 9 minuter har nu gått sedan täten var vid den här passeringen. Pratade om Simone Nigli, vi pratade om Ulricehamns OK. Låt höra också med lagledaren för Ulricehamns OK, tillika Simones make eller man Mattias Nigli. Mattias Nigli, coach för Ulricehamn. Tiden börjar rinna iväg lite grann. Är du orolig? Ja, inte nu, eftersom det är ju halva stafetten som gick och det kan hända mycket. Jenny Johansson har du träffat på morgonen. Hur känner hon sig? Ja, hon känner sig bra. Hon hade tränat under veckan och det verkar att gå uppåt, så vi hoppas att hon fortsätter idag med det. Och om man ser nu tidsmässigt här, hur långt tror du Simone kan gå ut till exempel efter Marianne Andersen på en sista sträcka och ändå klara hem det? Ja, det är svårt att säga eftersom de har inte haft någon tävling för att jämföras, men jag tror det är en ganska lång sträcka, så det kan hända mycket. Du känner dig fortfarande lugn? Ja, lite nervös är man väl, men det känns lugnt, ja. Lycka till. Tack.
Mattias Nigli. Ja då, Jenny Johansson håller ju jämna steg 2:10 efter passeringen här vid stadion, alltså ut på den sista lilla rundan, avslutningen av den fjärde sträckan. Leksands OK har nu passerat 31, 9:40 efter täten. Peter och Thomas har tappat massor. Ja, tråkigt. Ja, jättetråkigt. Ja, det är, sånt händer och det är tråkigt att det händer just nu. Så är det. Så att Leksands OK får ju naturligtvis svårt att upprepa den här femteplatsen som är deras bästa sedan tiden 96 och 2005 alltså. Men spännande där framme. Norge eller Sverige? Eller kanske Finland är då någon? När Lynx kommer. Vi hörde Signa berätta om Paula Isomarko som springer sista då för Lynx. Ja. Vad tror du? Omöjligt är det inte, men ja, det är väldigt ovisst. Mm. Alltså, det är väldigt många lag som gör upp om det här, så att, det är en väldigt öppen historia. Och Simone kommer att jaga? Simone kommer att jaga och 2 minuter efter, det är ingenting för henne. Så att, hon kan nog göra ett lugnt lopp utan att behöva stressa. Så att, En sista sträcka som är lång, över 9 kilometer faktiskt är den sista sträckan på damsidan. Nu hörni, är det dags att invänta växling för den näst sista sträckan, den fjärde alltså. Sen återstår bara den femte och sista sträckan av den här 31:a upplagan av damernas 10 mila här i Eskilstuna. Och då är vi alltså ute vid kontroll nummer 58 och så småningom också 200 då, som är den sista. Där. Och då vet vi att det är Hannes Staff som alltså hade täten med 22 sekunder. Och Signa 9:42. Marginalen är till Peter Thomasen. Det är väldigt, väldigt mycket. Ja, det är ju typ tråkigt måste jag säga. Hon har fått precis som man ibland kan. Till och med kanske springa åt fel håll. Alltså det händer i orientering och det är väl det som gör att det är så ovisst. Och det gäller verkligen att vara med på kartan, kontakt ända fram till varje kontroll. Det är det som lönar sig. Nu väntar vi snart på Hannes Staff här och vi vet att det har varit en ytterligare gafflingskontroll och det är något längre för de som har gafflingskontrollen som är lite längre norrut, så att här kan det återigen bli ett avstånd eller att man kommer ihop beroende på vilken gaffling Hanne har jämfört med de andra. Men nu väntar vi på henne för nu har hon stämplat vid förvarningskontrollen och det är bara ett enda lag som har tid markerad efter sig där uppe och det är Bäckelaget och Hannes Staff. Och som sagt, 22 sekunder var det tidigare och strax ska vi få svaret på hur mycket det är nu uppe vid höjden, som man säger, kontrollen innan den här sista kontrollpunkten, stenen här på den fjärde sträckan. Och snart bara då en sträcka kvar. Ann-Margret Hausken, Marianne Andersen, Simone Nigli, det duggar tätt med världsstjärnor här på den sista sträckan så småningom. Och avståndet har nu växt till 38 sekunder respektive 41 sekunder till Nydalen, Linnea tvåa. Och när nu Hannes Staff väl är på väg. Där stämplar då Hannes Staff i den karaktäristiska Bäckelagsdräkten som är blå, gul och vit. 38 sekunders ledning har hon för Annika Bilstam och ytterligare 3 sekunder ner till Elisabeth Ingvaldsen i Nydalen. Hannes Staff som alltså ska skicka ut Ann-Margret Hausken som är norsk landslagslöpare. Hanne har ju imponerat här på våren och det är klart och tydligt så att hon med tävlingarnas hjälp har sprungit in sig i en riktig vårform och sträckorna här har varit inte speciellt svåra, men det gäller att kunna hålla fart och det har hon kunnat visa att det klarar hon även i den här typen av terräng och orientera, ja det kan hon. Ja, hon är ju världsmästarinna bland annat från 2004 i Västerås när hon vann medeldistansen. Nu har hon haft ett litet uppehåll när hon har varit hemma och fött barn, men tillbaka är hon i kanske inte gammalt gott slag, men nära nog i alla fall. Ja, alltså på den här sträckan visar hon verkligen att skulle hon vilja satsa så skulle nog det norska landslaget säga ja tack, du får följa med till Ukraina, till stafetten. Det skulle de kanske inte tacka nej till. Men de ambitionerna tror jag inte att hon har längre, utan det här är nöje att få vara med och 10 mila för henne. Hon har varit med och vunnit det, det är stort alltså. Hon har en ledning alltså på dryga halvminuten vid den sista kontrollen före den här tjejen som alltså är Annika Bilstam som ska skicka ut Lina Bäckström på den
sista sträckan. Hon stämplade 33 sekunder efter vid den sista kontrollen. Hon har plockat in lite tid här på spurten. Det är 26 nu och ner till Nydalen så är det då 30 sekunder. Och nu är det väldigt spännande att se var har vi Jenny Johansson. Hur långt efter är hon? Hon var 2:10 uppe efter upp vid stenen. Och hon har ännu inte... Ja, hon har stämplat uppe vid förvarningen och där är hon 2:14 efter. Hon håller jämna steg med Hanne Staff. Men hon har alltså inte plockat någonting. Och sen kommer Lynx 2:57 efter uppe vid näst sista kontrollen. Men det är nu bara tre lag som har stämplat vid den sista. Och det är alltså Jenny Johansson som vi väntar på härnäst. 2:14 var avståndet vid den förra kontrollen. Det kommer att bli runt 2:15. Och då är alltså den stora frågan... om Simone klarar det. Vi hörde Fredrik säga innan att det fixar hon. 2 minuter är ingenting för Simone. Här har vi nu Jenny på väg in mot mål. Ja, alltså Simone är riktigt bra, men jag vill ändå höja ett varningens finger för både Anna-Margrethe Hausken och Marie Andersen. Allt tyder på att det kommer att bli en kamp som vi redan från början spekulerade mellan de två norska lagen, Nydalen, Bäckelaget och så Ulricehamn. Hon får en svettig uppgift där, Simone. När jag lyssnade på Carolina här för Carolina Höjsgård om kampen som var för ett par år sedan, så var det ju så att Simone gick ut efter, var uppe Carolina. Och vi fick till och med följa i bild hur Simone tappade bort segern och Carolina lyckades hålla ihop det och vann en rejäl seger för Domnarvet. Så att det är klart att Simone hade varit mer tacksam om hon hade kunnat vara lite närmare. Ja, nu tappar Jenny lite grann också här. 2:14 var det, 2:26 var det vid sista. Det blir 2:27. 2:27 är... Jag tycker inte att Jenny springer riktigt rent. Jag tycker att det omdöme som vi fick från skogen från Björn Persson och Lasse Forsberg, det tyder ju helt och klart på hon har problem. Hon har ont. Och det är klart i den här steniga terrängen så har det kunnat vara att hon har trampat snett och då kommer skadan tillbaka. Det är tråkigt att se. Hon har haft det här problemet ett par år och det är frågan om man måste göra någonting annat än bara rehabiliteringsträna. Den diskussionen kan säkert tas efteråt. Det ska bli kul, eller kul ska det inte bli, men det ska bli intressant att höra vad hon säger om det här själv. Hoppas vi kan få en intervju med henne så småningom och veta hur det har stått till i de johanssonska benen där ute på den fjärde sträckan. 4 går Simone Nigli ut som. 2:27 är hon efter Anna-Margrethe Hausken, efter Lina Bäckström och efter Marianne Andersen. Och Marianne Andersen och Simone var ju 1 och 2 på både medel- och långdistans VM i Danmark. Så att det är riktigt yppersta världseliten som vi har på den sista sträckan. Ja, det är ju så. Och man kan ju fundera på hur loppet artar sig. Det som jag tror att framförallt Marianne Andersen och även Simone kanske vill undvika, det är Margrethe Hausken. Hon är riktigt vass i spurten. Nu är det 9 kilometer så att det finns mycket att göra på sträckan och det är ju också gafflat så att det blir en spännande kamp att följa. Och här mina damer och herrar så har ni världens absolut främsta orienterare, Simone Nigli in action. Vad tänker hon nu? Ja, ganska snabbt så läser hon in sig på kartan och bestämmer sig för vad hon ska göra. Jag tror inte hon tänker så mycket på de andra utan det är själva orienteringsmomentet. Det är att vara inne i orienteringen och klara av det som hon vet att hon gör. 2:26 har hon fram till täten som hålls av Bäckelaget där just nu Anna-Margrethe Hausken springer. Bäckelaget stämplade 33 sekunder före OK Lenné och Annika Bilstam där Lina Bäckström nu springer den sista sträckan. Och på tredje plats här ut på sista 36 sekunder efter Nydalen genom Elisabeth Ingvallsen som skickar ut Marianne Andersen. Lynx har vi på en plats som 5 efter Ulricehamn och sen har vi Hellas som skickar ut Tanja Yrjapkene här på den sista sträckan på en 6:e plats. De är 3:46 efter tillsammans med Södertälje Nykvarn, Katarina Borg som skickar ut Lea Müller.
Intressant är att Tullinge ligger på platsen där bakom. Där springer Jenny Lönnqvist, våran duktiga lovande junior, den sista sträckan. Hon går ut på en nionde plats, 3.49 efter. Och 4 sekunder efter sig i skogen så har hon Kajsa Nilsson ifrån Halden. Där har ni de 10 främsta lagen efter de 4 sträckorna i Dankaven 2007. IF Tor, 17:e lag, de skickar ut Gunilla Svärd. 37 år är hon med i NOM-laget igen. Ja, det är fantastiskt. Gunilla har ju under lång tid tillhört landslaget och kanske inte hade tänkt sig att hon skulle komma tillbaka till landslaget, men hon kan göra en insats både i skogen men också faktiskt vara stötta för de yngre löparna som är med på nordiska. Det är ju så här nu att här är ju faktiskt väldigt glädjande för Linné som var sexa i fjol, och här har de ju chansen att förbättra sin placering. Och det är bara hoppas att Lina inte blir allt för imponerad av de som är runt omkring, för det är lätt att det blir så. Sen är det ju också så att på sträckan så blir det ju gafflingar, och det är den typen av avgörande som kanske då visar vem som är vem och tillhör världseliten. Och vi får väl avvakta och se när vi får se dem första gången eller få tidsanvisningar från skogen vem och hur det går för dem. Nu kan vi konstatera också att i den interna kampen i IFK Lidingö så har första laget gått om andra laget. Första laget är nu uppe på en 12:e plats och andra laget är nere på en 14:e plats. Det skiljer bara 2 sekunder. Ja, det är ju faktiskt verkligen spännande här. De har en bra avslutning på båda, och det Fredrik Lövgren var inne på tidigare att det kanske är så att andra laget med junior är något osäkrare. Självklart är det så, för att första laget ska ju normalt vara bättre och har en bra avslutning också. 20 lag inne, 7 och 13 är differensen, men det är bara 30 sekunder mellan de 3 första lagen, Bäckelaget, Okoliné och Nydalen. Ulrisa Hamn alltså på 4:e plats, som då är 2 och 27 efter där Simone Nigli springer. Det ska bli spännande att se vad hon kan göra åt de där 2 och 27. Där såg vi också Eva Svensson för IFK Mora gå in. Eva som ju är en fantastiskt duktig junior i både skidorientering, orientering och vanlig längdåkning. Men hon är alltså på en 21:a plats, 7.43 efter Bäckelaget med Hannes Staff på den 4:e sträckan som har skickat ut Ann-Margret Hausken i täten. Just det, Bäckelaget alltså i ledningen före OK Linné, Nydalen, Ulricehamns OK och Lyng fick precis in den snabbaste på den här sträckan så här långt ska vi säga, men det kan nog hålla sig. Sofia Olsson från Skogsfalken är nämligen snabbast på den här sträckan, 42 och 14, har plockat 19 placeringar. Skogsfalken nu på 23:e plats inför avslutningen där man har landslagstjejen Lina Persson förresten på den sista sträckan. Men det här blir spännande, och det som är intressant är alltså Ulricehamns OK med Simone Nigler på den sista sträckan. Och de är alltså så mycket som, vad blev det nu? 5, nej, får se här, så jag läser rätt här också. 2 och, vad blev det? 2.27. Ja, 2.27. Och Jenny tappade 2 sekunder på täten, gick ut 2.25 efter, så att säga. Hannes Staff har sprungit bra, är 3 på sträckan och imponerar verkligen. Ja, jag är imponerad av den gamle Hannes Staff. Ja. Men alltså, hon har också haft som mål att verkligen göra en topp insats här på 10 mila. Så att tanken är att hon ska försöka vara med i laget till 10 mila. För det finns ganska många tjejer också i Bäcklaget som slåss om platserna. Och hon ville verkligen ta den platsen som hon var värd. Och som hon nu förvaltat pundet här så har hon gjort det strålande. Mm. Hannes Staff som ju sprang in som segrarinna för 10 år sedan, 97. Mm. När Bäcklaget var, och även 98. Stämmer det. Mm. Så att, men hon, alltså, Hannes Staff har ju varit en av världens bästa orienterare, och är det fortfarande om hon skulle vilja springa lika snabbare om hon vill göra det. Signe undrar om hon skulle vara aktuell för nordiska laget eller även för VM Ukraina, och det är hon inte i dagsläget heller, för att hon har inte det som ambition. Okej, så är det. På Lidingö, eller i Lidingö, i ordningen återställd. Nu första laget före andra laget. Emma Dahlstedt, en jättefin sträcka för Lidingö. Ja, det var jättekul. Emma har haft lite problem under vintern med hälsenor och varit väldigt osäker. Men det här var ett väldigt gott tecken och att hon är på gång igen. Så det var jättekul.
Och här på den sista sträckan, den femte och sista, har vi alltså trackingen. Det vill säga vi ska kunna titta på löparna som bär sändare alltså här på den sista sträckan. 20 stycken lag. Och vi ska efter det att de är framme vid kontrollen innan järnvägsövergången. Sen de kommer på norra sidan av järnvägen titta till kartan. Och det blir ju intressant att se nu. Framförallt jakten då bakifrån där Simona alltså jagar 2,5 minuter efter. Ja, det är ungefär som en Hitchcock-rysare. Ja. Det är precis som vi ville ha det. Vi ville ha Simone på jakt efter de andra tjejerna. Och det är intressant att se om hon verkligen kommer fatt. Och kommer väl i fatt, då blir det axel mot axel. Mm. Helt säkert. Och vi som inte är insatta ska ni veta det att de norska lagen, alltså både Bäckelaget och Nydalen, Anne-Margrethe Hausken springer för Bäckelaget och Marianne Andersen springer för Nydalen. Och det är två av de absolut bästa norskorna. Ja, det är det. Och framförallt Marianne som tog silver under förra VM:en i Danmark har verkligen haft en väldigt bra träningsvinter. Och hon är stark och nu har hon även fått sin form toppad till 10 mil. Så att jag tror att ska Simone matcha framförallt Marianne, då ska även Simone ha en bra dag. Mm. Marianne då som tog silver bakom omöjliga Simone under VM. Vad har hon för känslor nu tror hon? Hon vet ju då att Simone kommer där ångandes, i alla fall försöker komma ångandes bakifrån. Marianne, hon är ganska trygg. Så att hon är rätt fokuserad på vad hon gör själv. Mm. Hon struntar i de andra. Och Nydalen som vann i fjol är med i resonemanget i år igen. Det är imponerande tycker jag. Ja, det är... 2 på raken. Det är inte så ofta man vinner 2 på raken. Nej, det är ganska sällsynt. Ja. Vem har gjort det till er? Tuna har lyckats också. På 80-talet. Det var så va? Mm. Det kan stämma. Ja, vi kan titta på det också framöver. Vi ska i alla fall alldeles strax vinkla över till den första passagen här på den femte och sista sträckan. Över 9 km lång är alltså den här sträckan. Och inledningsvis, Fredrik, några problem. Vi har ju sett att de har missat kanske mest faktiskt i området närmast stadion här. Ja, men det är ganska så tätt och diffust område och mycket sten också. Så att jag är inte förvånad att det bommas här nere söder om stadion och... Det kan nog hända saker redan fram till järnvägsövergången, men sen är det lite mer uppgafflat efter järnvägen, så att ja, det kan hända mycket. Mm. Norsk eller svensk seger, sen har vi då Lynx också som bästa finska lag som alltså var precis bakom Ulricehamns OK ut på den sista sträckan. Mm. Jag tror att det kanske vinner på att efter järnvägen då händer det rätt mycket utifrån det orienteringsmässiga, för då blir det rätt så stora skillnader i gafflingar, sen dras det ihop igen och sen blir det då en raksträcka i slutet på banan. Så att vi har egentligen, jag vill säga, strax före järnvägen på andra varvet mer grepp på läget, hur är det egentligen inför själva slutfasen. För det som händer mitt på banan, det kan vara lika olika utifrån gafflingen. Då så, ska vi göra skatt med den femte och sista sträckan. Vi ska ut till ett av de två vattenhål vi har att erbjuda. Fjärde kontrollen är det i ordningen på den femte sträckan vid det här 43an vid det här vattenhålet efter 2320 meter utav den totalt 9020 meter långa femte och avgörande sträckan. Ja, nu är det knappt har de sprungit en fjärdedel av sista sträckan. Det har varit ganska, ja, inte speciellt svår orientering, men det är klart i högt tempo så kommer jag göra misstag. Sträckan har blivit lite längre här på den här sista avgörande sträckan, och det kan ju också vara till en fördel för exempelvis Simone som kan hålla hög fart. Här får vi då en tendens på första fjärdedelen åt vilket håll det lutar. Så att vi väntar med spänning vem som dyker upp först vid vattenhålet. Simone lever var något efter det här fortfarande. Jag tippar att hon kommer som 4. Ja, det är nog en bra tipp. Ett bra sätt att tippa, för de övriga är också duktiga, så att vi får definitivt inte glömma bort Lina Bäckström här. Som, ja, Linné går bra, överraskar kanske till viss del, men de har ett stabilt och fint lag. Det intressanta är väl att se vad de där 2 och 27 har blivit när de kommer hit för Simones del, om hon har, hur mycket hon har plockat in. För plockat in tror jag nog att hon har gjort. Ja, jag är inte så där riktigt säker, för jag ser att Marianne Andersen för varje år så har hon närmat sig Simone, och här kommer Marianne Andersen, så att nu får vi se hur det går. Det är ju samma situation, och där var Lina Bäckström. Lina Bäckström är före för Åke Linné. Marianne, de kom från olika håll. Marianne Andersen är 2-3 sekunder bakom. Ja, spännande, spännande. Och här har vi Anne-Margrethe Hausken också då för Bäckelaget. Bäckelaget är 3, och då
Då blir det det fjärde laget. Vad har tickat klockan på? Ja, 20 sekunder nu. 2:27 var alltså avståndet ner till Simone Nigli vid växlingen. Och Annika, eller Lina Bäckström såg ut att ha pondus och sprang med oerhört positiv inställning. Ja, det var en bra inledning, och det var lite grann det som att bara hon inte låter sig allt för mycket imponeras av världseliten här, utan att hon bestämmer sig för att göra sitt eget lopp, och inledningen är bra och det ger henne liksom styrka inför fortsättningen. För Mariannes del så gick ju hon ut ensam i täten i fjol och hade Simone jagandes bakom. Hon klarade det med 44 sekunders marginal. Det är lite grann samma situation idag, fast det är lite fler lag med. Ja, nu Marianne från i fjol till i år räknar med att hon har blivit ännu bättre. Alltså hon var ju riktigt bra förra året. Och precis som Göran var inne på, hon är väldigt cool, stabil tjej. Och vet att det här orientering handlar om, det är att ha tillit till sig själv. Och speciellt när de går över järnvägen här, så är det frågan om att det blir gafflingar. Det vet hon också om, så att hon har inställningen orientera själv. Nu kommer Kajsa Nilsson ifrån Halden. Oj. Som då är 1:29. Efter, hon var 3:47 efter när hon stack iväg. Vilken inledning! Och var har vi Simone? Här har vi både... Oj, oj, oj! Ja, det var mycket intressant. Alltså Kajsa och Ryabkina här har ju gått riktigt bra. Och tillsammans håller de hög fart. Väldigt bra på att springa. Och pratade med Kajsa efter sprinten igår. Att hon kände som att det var en bonus igår när hon var så pass nära. Hon var ju... trots allt en halv minut efter Simone, men hon var helt nöjd med det loppet. Och inledningen här för Simone är att hon har inte tagit in någonting. Ja, hon har ju tappat förmodligen, för hon är inte framme vid kontrollen. Nej. Än. 2:27 var det alltså. Nej, det var inte hon. Det var grönt, men det var inte Ulrice Hamm. Men vilken inledning av Kajsa Nilsson, och nu trillade på massor med lag och ingen Simone Nigli. Nu är vi nere på 12 lag som har passerat på 2:35 och ingen Simone Nigli. Det här är sensationellt. Ja, det är väl lätt att man undervärderar den här terrängen, och hon liksom börjat lite snett. Det har ju hänt förut, och man får liksom inte ställa allt för höga krav på Simone. Även hon måste få göra misstag. Men nu går klockan alldeles för långt för att hon ska kunna ta in. Jag tror inte att... i så fall så måste täten göra misstag. Och att alla tre, framförallt då Marianne Andersson, Ann-Marke Hausgen och Lina Bäckström, skulle göra så stora misstag att Simone kan ta upp det tror inte jag. Däremot så kan man säga att Kajsas lopp så här långt är väldigt intressant. Mycket intressant. Och vi kan konstatera att både Kajsa Nilsson, Tanja Ryabkina, Rina Kosela för Tampo Empyrinte, Johanna Pitle för Parma, Marianne Riddervold för Fredrikstad och flera stycken har tagit in tid på de tre främsta. Ja, det kan ju också vara så att inledningen här är från Marianne och Anna-Margreta Hausgen och Lina, att det ändå har varit lite pirrigt, och kanske också till viss del att de har inlett väldigt säkert och inte jaga på. Vi ska ju ändå veta att sträckan är 9 kilometer, och det kommer att bli säkert trötthet där också. Nu kommer hon. 2:27 har blivit 4:02. Hon har tappat 1:34. Där har vi för övrigt också Jenny Lönnqvist ifrån Tullinge. Det är bra för Jenny, får hon känna på hur fort det ska gå. Ja. Men alltså, Simone Nigli är inte glad där ute i skogen. Hon svär på en blandning av schweiziska och svenska nu. Det är jag ganska övertygad om. Har tappat från 2:27 till 4:02 alltså. Efter dryga 2 kilometer. Och tendensen är ju inte på något sätt bra. Hon är nu nere på en 13:e plats. Och det är en sensationell utveckling här på den fjärde sträckan att Simone tappar. Vi trodde hon skulle ta in, men det blev precis tvärtom. Det är Lina Bäckström i täten, 3 sekunder före Marianne Andersson i Nydalen, 14 sekunder före Bäckelaget. Sen en väldig framfart av Kajsa Nilsson och Tanja Ryabkina. 1,5 minuter efter är de båda två på 4:e och 5:e plats.
Ja, vi tackar för dramatiken verkligen. Kajsa Nilsson såg ut som en riktigt intressant pjäs här nu. Halden alltså. Och vad hände med Ulricehamn? Vi har svaret på frågan, för att vi har alltså tracking på 20 stycken lag. Så nu tänkte vi ta det från start, hörni, och fram till den här passeringen. För att det har hänt mycket alltså. Och så här har det sett ut från starten då, om vi tittar på kartan och de här små maskarna som då är varsina lag. Och från starten då så var alltså Bäckelaget först ut, som ni ser det, BSK. Och sen kommer då lagen bakom, och alldeles strax ska det bli tydligare när de börjar splittra ut sig efter små missar. Ner alltså i sydväst till att börja med, rundar en litet höjdparti och sen upp mot den första kontrollen. Ulricehamn ser ni nu, sticker iväg från starten förresten i den violetta färgen. ULR står det där, tydligt för Ulricehamn. Bäckelaget, Nydalen och Linné i den här första lilla klungan alltså. Ner mot den andra kontrollen. Och det är där nere den andra kontrollen ska ha koll nu på Ulricehamns OK och Simone Nigli, som hade stora problem alltså vid den andra kontrollen redan. Den första var inga problem, den har de tagit där. Och så ser ni då Ulricehamn här nu, som alltså springer norr om den här tvåan, och Göran och Fredrik. Här är en rejäl miss från Simone. Ja, det är överraskande att hon gör en sån stor miss här, och det gäller att göra en snabb inläsning. Men jag tror att hon blir lite småstressad, för nu springer hon bara runt som en liten vild virrig höna nästan. Och vi ser samtidigt också att Bäckelaget missar trean här uppe också i norr där, som nu Simone på väg ner till den andra kontrollen. Bäckelaget alltså först in mot den tredje, men där passerar alltså både Linné och Nydalen före Anne-Margrethe Hausken. Och till slut fick då Simone fatt på den här kontrollen, men det var en eländig start för Simone. Ja, det var tråkigt för henne, men kanske bra för tävlingen. Ja, men nu är det ganska mycket alltså. Ulricehamns OK Simone över 4 minuter efter. Alltså 4 minuter för Simone, om hon får till loppet igen, det är ingen omöjlighet. Men samtidigt har ju också Kajsa Nilsson från Halden kommit i fatt och sprungit nästan 2 minuter snabbare än täten. Och den farten som Kajsa har idag, den är imponerande. Och då ska vi kul se vad hon kan göra. Att komma ifatt kanske både Linné, Nydalen och Bäckelaget. Mm, och det intressanta är också att Kajsar har sällskap med Tanja Ryapkin, den duktiga ryskan som springer för Hellas, som tog VM-brons förra året på medeldistans. Så att hon är riktigt duktig. Ja, ja, visst. De två ihop kan nog gå riktigt fort. Och sen tror jag det att den här terrängen är ju mer tekniskt krävande än fysiskt krävande. Och det kan göra att blir man uppstressad nu som Simone med att göra en bom i början, så jag skulle vara imponerad om hon nu håller ihop det och plockar i kapp där. Jag tror inte det, inte med en sån start. Ska vi ta titta då vad som händer nu norr om järnvägen, för nu börjar det bli riktigt intressant det här. En rejäl omkastning redan från början här, alltså från femte och sista sträckan. Ska vi ta och titta på kartan och på de lagen som finns med alltså ute då och jagar nu i det norra området. Så här ser det ut just nu. När de alltså har gafflade kontroller, den sjätte och den sjunde gafflade, olika alltså. Och då ser ni då att Linné grönt uppe i norr där på väg mot den sjätte kontrollen i ett rejält högervägval. Och nere till vänster, eller rättare sagt nedanför då, i blått, så är det Nydalen och Marianne Andersen tillsammans med ytterligare ett lag. Jag tror att det är Bäckelaget. Så här är tydliga skillnader i vägval. Ja, verkligen. Och det är intressant att se hur långt till höger hon ska springa, Lina Bäckström. Det är Bäckelaget och Nydalen där nere förresten. Ja. Marianne Andersen och Anne-Margrethe Hausken tillsammans. I det södra vägvalet, söder om höger området. Medan då Linné och Linné Bäckström, Lina Bäckström tar norr. Och här är då en kontroll som är gafflad. Den som är längst till vänster tror vi då har Nydalen och Bäckelaget. Och så har du en kontroll som ligger mitt mellan på sträcket. Det är antagligen det som Lina ska ha. Mm. Och så Halden ser vi då i blått, helt blått där bakom Linné i gröna. I Halden och Kajsa Nilsson. Hon tar in mer och mer. Jag tror att det är kanske bara är 1:15 bakom. Ja, det är knappt det tror jag faktiskt. Ja, det är 1 minut ungefär i den här svansen alltså på ringarna. Det ska vara ungefär 1 minut i löptid. Och Kajsa Nilsson för Halden alltså. Så ser vi Hellas då, inte tillsammans med Halden, utan Hellas och Tanja Ryapkin är ensam rakt på där, Fredrik. Ja, jag skulle kunna tänka mig att Tanja Ryapkin har legat efter Kajsa och sen insett att det här går alldeles för långt till höger för min gaffling. Mm. Så att det har nog delat upp sig på gafflingar där mellan Ryapkina och Kajsa Nilsson. Och på väg bort alltså till den sjätte kontrollen, framme vid den nionde sen, så har vi våra skogsreportrar Björn Persson och Lasse Forsberg redo för att titta också löparna
djupt in i ögonen. Men nu är alltså Lina Bäckström på väg till den norra av de här två sjätte kontrollerna som alltså är två olika kontroller. Och helt säkert är att Linné då med Lina Bäckström och Halden Kajsa Nilsson har den norra av de där två. Och de två norska lagen som nu är efter kan du konstatera också på den här bilden, Göran. Ja, Lina har nu greppet alltså om tävlingen. Ja. Och kan hon fullfölja det här och ta den här kontrollen direkt så har hon nog en ledning på ja, minuten. Lina Bäckström för OK Linné på väg ner till den sjätte kontrollen. Kajsa Nilsson detsamma. Och sen ser ni då en hel del lag där bakom. Men de som är närmast bakom är alltså de norska lagen Nydalen och Bäckelaget som har gått söder om grönområdet. Har den södra kontrollen helt säkert, precis som då Tanja Rapkina och Hellas. Vi kan notera också att de rundade gröna, det är inget bra att springa in i det där gröna, Fredrik. Det är tätt. Ja, det är ju alltså ett gammalt hygge som är uppväxt. Och med tanke på att den vita skogen här alltså är ganska så tät, så kan jag tänka mig att grönområdena de är riktigt täta och besvärliga. Vi ska se då om löparna får tag på kontrollen direkt här också den sjätte. Lina Bäckström tycks tveka lite grann på väg ner till den sjätte, ner på sluttningen. Här ute, där vi annars har hört det från skogsbrotten också, att det är rätt fin terräng här ute på den här kanten. Den här slutningen är mer öppen än, alltså det är en väldigt fin slutning, så att det är en bra sikt här. Och nu ser vi att nu är Lina på väg in mot sin kontroll och har alltså en kortare gaffling. Men sen ska hon då ha en längre gaffling på kommande kontroll innan det blir gemensamt. Och man kan nog säga att Lina har, ja, hon har tagit greppet på tävlingen just nu, men Halden är snart hack i häl på Lina. Ja, det är väldigt tätt nu att Halden och Kajsa Nilsson, samt som Lina Bäckström, har bromsat in lite grann och inte fått riktigt koll på läget inom kontrollen. Så har Kajsa förmodligen fått rygg på Lina nu också och ser definitivt de andra. Och där bakom alltså, här har Lina tagit den här kontrollen förmodligen på väg mot den sjunde då. Och antingen så har Halden med Kajsa Nilsson den andra gafflingen till vänster. Ja, det är samma som Bäckelaget och Nydalen. Eller så missar hon. Mm. För här är i alla fall Lina Bäckström nu framme vid den sjunde kontrollen. Och har nu ett klart grepp om den här tävlingen faktiskt, Lina Bäckström. Det är intressant. Nu ska antagligen Lina gå ner på till höger på slutningen och ha kontrollen bortanför österom. Skulle jag tänka mig, för att annars blir det liksom konstigt med gafflingen. Och det innebär i så fall att Bäckelaget och Nydalen har då kontrollen som är uppe på höjden. Medan då Lina har kontrollen som är nedanför på sluttningen till höger. Nu blir det väldigt svårt att se här. Det är väldigt grötigt. Ulricehamn ser vi tydligt i alla fall. I Simone Nigli då, som är söder om det här grönområdet, på väg upp då mot sin kontroll. Men fortfarande en bra bit efter för Ulricehamns OK. Vi ska alldeles strax tillbaka till dramatiken, men just nu är det alltså svensk i täten, OK Linné före tre norska lag, Bäckelaget, Nydalen och Halden. Vi ska få en tidsindikation också om en stund när de är framme vid den nionde kontrollen alltså. Men vi ska också nu flika in en litet möte med en norsk representant här på Gröndals motorstadion. Ja, då har vi landat in utanför prästtältet här nere och träffat Claes Tommy Herland som är redaktör för den norska orienteringstidningen Veivalg. Och det är mycket intressant här nu med tre norska lag i den absoluta tätstriden. Och Claes Tommy, vad tror du om utgången? Ja, det är inte möjligt att det kan bli trippel norsk nu. Det ser ut som att de norska lagen är väldigt på hugget. Och nej, det ser väldigt, väldigt bra ut. Simone syns jag så lite nervös ut i växlingen. Hon löp fel och tog fel karta ulikesamt. Så nej, jag tror faktiskt på Norge akkurat nu. Om man ser Hausken, Andersen och Nilsson, vem är starkast på slutet? I en spurt så är Hausken klart raskast. Hvis det kan bli avgjort i forkant, så tror jag på Marianne Andersen. Kajsa en liten outsider. Men du är lite färgad här och tippar trippelt norsk nu. Ja, jag tror det. Och Ulrikshamn är lite på defensiven, men Simone, hon kan överraska väldigt på slutet, det vet vi. Så öppet ändå. Så du får tippa en segrare? Bäckelaget. Just det, Claes Tommy Herland är alltså tippa Bäckelaget. Tillbaka till studion så får ni ta in kaven i mål och se hur det går. Så är det. Claes Tommy Herland, Bäckelaget sa han alltså. Tre norska lag, visst är det så. Bäckelaget, Nydalen och Halden skiklubb med en svensk löper i sig på siststräckan i form av Kajsa Nilsson. Men allra längst där framme så är det alltså OK Linné och Lina Bäckström. Linné som har smugit sig fram nu i den här kaven.
Om vi tittar på deras växlingar så här långt så var de 36 första växeln, sexa in på den andra, sen var det täten och via Inga Kaslaskaite och så tvåa nu in på den fjärde växlingen via Annika Billstam, så att en bra stafett så här långt och nu är ledningen. Ja, de har ju sprungit otroligt jämnt ja. Det kanske är lite uppländsk terräng det här också, så att definitivt så är den väl mer uppländsk än vad den är norsk, så att det är väl kanske en liten fördel och något som talar för Linné till slut ändå. Absolut. På väg nu ner till den nionde kontrollen där vi har Björn och Lasse. Vi ska ta lägga ut kartan igen för att det är väldigt spännande just nu av damtävlingen, avslutningen. Och då ser ni att Linné och Lina Bäckström nu är på väg ner till den nionde kontrollen alltså. Vi ska alldeles strax lämna över ordet till Björn och Lasse. Men där bakom kan vi konstatera då i den här klungan så dyker nu BSK upp. Det är alltså Bäckelaget med Margrethe Hausken. Där finns också Nydalen med Marianne Andersen. Där finns också Halden med Kajsa Nilsson och även Hellas med Tanja Rjapkina. Tätt ihop de där fyra. Jag vet inte hur tätt det är riktigt. Det är lite svårt att säga vad vill, men ganska tätt i alla fall att de ser varandra. Ja, de här tillsammans kan ju också göra att farten blir mer upptriggad och det kan också innebära att de springer snabbare och kommer fatt, men de kan också springa lika fel. Mm. Kartan kommer ligga kvar nu, men nu ska vi lämna över ordet till Björn och Lasse för att nu vill vi ha tidsdifferenser mellan de här för att vi vet nu att Lina Bäckström är på väg ner där ni sitter nu ihopkrupna vid en kontroll där det ska vara kodsiffra 109. Det är alldeles precis vad det är. Det är den nionde kontrollen. Kodsiffran är inte 109 utan 101, men det spelar mindre roll. Vi sitter alltså vid den här trillingstenen som vi besökte också tidigare på den andra sträckan. Och Lasse, det blir intressant att se de olika löpfarterna. Vi kunde se lite skillnad redan förra sträckan där bland annat Linné med Billstam. Jag såg otroligt taggad ut i våran passering. Så att det syns tydligt vilka som är lite grann på hugget. Och det ska vi försöka ge er här nu när ni samtidigt ser löparna på kartan. Vi har ju inte samma bild som den som nu ligger ut i tv-rutan. Utan vi använder våra öron och näsa och ögon för att försöka få kon på tätstriden i 10 mila 2007. Den sista sträckan alltså som är på väg ner här. Emot den här trillingstenen. Tre stycken stenar, snyggt uppradade, ungefär en och en halv meter höga var och en. Vackert klädda med grön mossa, lite barr och löv ovanpå. Och vid den södra utav dem så knakar det till, sitter den här kontrollen, så knakar det till en liten bit bort. Och ni vet alltså, tittare och lyssnare, ni vet mer än var löparna befinner sig någonstans än vad vi gör. För vi ser dem inte med ögonen just nu. Vi lyssnar, spejar. Ja, ja. Det knakar, det tyder lite på att man har stannat upp. Det har knakat det ett par, tre, fyra gånger. Och normalt sett borde man bara komma på full fart rakt in. Kommer alldeles fel, kommer bakifrån oss. Ja. Och det är Hellas som leder här. Tanja Rjapkina har tät. Och strax efter kommer Lina Bäckström. Tanja Rjapkina slår i stämpeln exakt där. Och Lina Bäckström där, alltså 2 meter. Och så kommer ytterligare löpare. Inga ytterligare löpare. Jo, här kommer nu. Lag nummer 17. Det är Kajsa Nilsson som kommer här. Lag nummer 17. Slår i stämpen där. Och tiden, Lasse? 17 sekunder som lag nummer 3. Halden från Norge. Men i tät alltså. 2 svenska lag. Och så kommer Hausken. Och i ledning för en klunga. Hausken Andersen, inte en klunga utan det är 2 lag. Hausken Andersen kommer här. Och då är tiden 40 sekunder efter. 40 sekunder efter. Men alltså Claes Tommy Herland, tugga i det här. Det är svensk i täten. 2 svenska lag. Det är alltså Hellas från Stockholm. Och det är OK Linnea från Uppsala. Med båda lagen alltså tillsammans. Och så kommer nummer 8. Lag nummer 8. Måste jag slita i mina papper här? Ja, just det. Precis. Temperen purente. Och de är precis en minut efter. En minut. Temperen purente is 1 minute after. Ja, de flesta löparna springer alltså med skyddande glasögon i den här lite risiga terrängen. Södertälje kommer in, lag nummer 28. Och då är 1.20. Och sedan 32. Och 48 Lidingö, ja. Och 32, det såg väl ut som Fredrikstad, ja, från Norge. Och tiden på de två... 1.20, ja lite plus, 1.25 kanske.
Men alltså fortfarande ett antal lag, Lasse, som absolut kan vara med i striden här. Ja, det som kan vara lite intressant, vi hörde norrmännen prata här om, inte om Kajsa Nilsson, men den här, jag tycker den här terrängen, den är väl lite den här skånsk, Göinge, skånskt, stenigt och brötigt. Det här, jag tror det är på Kajsa. Jag är ingen expert på skånsk terräng i och för sig, men jag konstaterar att det här är alltså en 7-8 lag som kan vinna 10 mila 2007. Därför att alla de här lagen är inom en absolut en hanterbar tidsmarginal. Och det gick väldigt lugnt och fint. Såg vi någon extra taggad, Lasse? Alltså, det är svårt att se. Det här är ju topptjejer allihopa, så det går inte att se. Det är samma fart på allihopa, så det är öppet. Såg metodiskt ut och trevligt, och vi rundar därmed av här och låter er ta den här tävlingen till mål. Ja, det här blir riktigt spännande, alltså Hellas i täten, alltså före Linnea, sen Halden, Bäckelaget och Nydalen. Fem lag alltså inom, ja, inte många sekunder. Och sen också Tampereen Pyrenet, som skulle glömma bort, som är bara minuten bakom Rina Kosel och springer bra. De har alltså ingen sändare, därför inte vi såg Tampereen Pyrenet på kartan. Stämmer det. Ja, det här kommer bli en helt öppen tävling. Ja. Det är Sverige mot Norge mot Finland. Och precis som Björn säger, att nu är det fördel Sverige med Hellas och med Linné. Mm. Så vad känner du, Fredrik, inför avslutningen? Ja, det är betydligt mer nervigt att sitta här än att springa själv. Ja, så kan det vara. Ska vi ta och titta på kartan igen nu? För att nu har de sprungit en liten bit på vägen, som ni ser här, en körväg. Och nu ska de upp då i ett parti med lite detaljerad terräng och lite luriga kontroller. Ja, nu har vi också en gaffling på nytt. Och det är en gaffling som är likadant mer till vänster uppe på höjden och så ner till höger på sluttningen. Och den som är likadant till vänster är kanske likadant snabbare, för den är inte så orienteringskrävande. Man får också se en bra ingång in till kontrollen därefter. Det ser ut som att Hellas i alla fall har den bort utav de där två kontrollerna, och HSK tycker jag med se där, Halden alltså. Det är alltså fem lag, men sen vet vi också att Tampereen Pyrenet finns någonstans där precis bakom, alltså Rina Kosolo har alltså ingen sändare på sig, därför inte vi ser deras ring då här på kartan. Men Hellas har definitivt den bortre kontrollen. Jag tror det verkar så i alla fall. Annars har hon gått upp mer till vänster. Upp i den här höjden så ska det inte vara några större problem att hitta den här kontrollen, utan det ska vara spik i. Mm. Och sen övriga lag har faktiskt sprungit mer vänster då, eller rätt på efter den här vägförgreningen och upp. Vi får se då hur de sprider sig nu fram till kontrollen. De två alltså som är gafflade, de har olika kontroller här. Och sen då ner till den 12:e kontrollen där vi har alltså TV. Så att vi ska alldeles strax släppa över till den passagen vid det där vattenhålet. Alltså kontroll nummer 40 som den heter rent kodsiffremässigt. Och då är väl de första lagen framme vid den 11:e kontrollen, alltså kontrollen innan. Innan de dyker då ner fram till TV-kontrollen. Mm. Den 12:e. Det som är intressant just nu är det att nu springer man ju likadant tillsammans. Man har koll på läget med varandra, och det blir likadant, ja, vad ska du ta vägen, vad ska jag ta vägen? Mm. Och det här blir ju mer en kamp mentalt sett mot varandra. Och det här är en härlig avslutning. Nu så, innan de kommer ner till kontrollen hinner vi prata med Hannes Staff också, som precis kom in i studion här ute på Gröndals motorstadion. Alltså Bäckelaget först in på den 4:e sträckan, alltså skickar ut Anne-Margrethe Hausken i täten av 10 mila. Anne-Margrethe som nu finns med framme i den här kampen då om segern. Fem lag, eller nästan sex då med Tampereen Pyrenet, men Hannes Staff, vilket bra lopp. Ja, det var ett bra lopp. Bra tekniskt i alla fall. Ja. Mm. Och du trivs i det här sammanhanget, 10 mila, stafett och Bäckelaget? Ja, jag känner det är det första löpet i år som jag har haft lite nerver i. Så det är gott att känna det igen. 10 år sedan, Eskilstuna, då vann ni för första gången. Ni vann i 2 raka då, 97-98. Och det var en fantastisk dag då för Bäckelaget i och med att de vann här i sidan också. Ja, det var moro. Det var en god minne. Ja. Alldeles strax. Nu, sitt kvar här nu. Vi ska titta då till passagen nere vid den 12:e kontrollen. För att nu är det intressant att se hur är läget. Här kommer besked. ...3240 meter är det som är kvar av den här sträckan där Lina Bäckström och Tanja Ryapkina var det väl som har täten där. Men här har vi nu fem lag inom 7 sekunder. Det är Marianne Andersen som är femma just nu, men de är ju tillsammans och de är ihop 3240 meter. Vi sitter och biter på naglarna här mellan rapporteringarna, och det kan inte bli mer spännande än så här. Nej, och nu har vi kvar
har en gaffling, det är kontrollen som kommer nu. Därefter så när de kommer till nästa passage över järnvägen så är det så kallad rak och då har alltså samma bana. Och då börjar det här bli en rejäl kamp. Så att det är intressant att se om det skiljer speciellt mycket här vid gafflingen. Därför att då börjar man att positionera sig här från järnvägen och fram till mål. Och ja, spurten börjar i huvudet. Sen är det naturligtvis så att det gäller att komma bra till här från sista kontrollen också. Det är en lång upploppsträcka också, så att varning för Hausken om hon är med, för hon är rejält bra på sista biten. Hon är med i allra högsta grad, 6 sekunder. Och vi ser att Tamperen Pyrintö, 1 minut var de efter sist. Nu har klockan passerat det de tappar. Det är en kamp mellan de här 5. Linné, Bäckelaget, Nydalen, Halden och Hellas. Vi är alldeles strax tillbaka ute i skogen, ska ni veta, för att det är alldeles strax passering igen. Och nu är det rena hönsgården här inne. Men så här är det alltså, att de passerade upp i 40 och nu är alla 5 lagen i princip tillsammans. Så Hanne, vad känner du? Jag är glad jag inte är där. Ja, det var gøy att vara där hvis den var i slag. Så jag vet att Anne-Margrethe hoppet på den situationen. Så jag tror hon koser sig där ute. Men det blir tøft helt in. Det kommer att bli ett uppgör på slutet. Klart det är någon som, det kan ju bli nerver och att någon grejer att hålla roen och la resten bomme. Men det kan fort bli en spurt med hela gängen. Hade ni på känn att det var en segerchans idag för Bäckelaget? Vi har inte snackat så mycket om det. Vi mistet ju 2 goda löpare, så vi fokuserade egentligen på att vi visste vi hade ett bra lag, men snackat mest om att genomföra goda löp och se vad det håller till. Ska vi ta och lägga ut kartan så kan Hanne vara med här och kommentera också innan vi går ut till nästa TV-kontroll som kommer ganska snart faktiskt. Och här ser vi nu tydligt hur det ser ut med de här gafflingskontrollerna, och Hanne, hur ser det ut i terrängen här? Det är ju fint. Jag tycker jag har jag varit akkurat där. Ja, det är svårt att se kanske här. Ja. Men det är ett fint terräng, lite kvistigt, men det är fint orienteringsterräng i alla fall. Så där ser vi översikten med. Men det var bättre om vi går tillbaka. Så där, då ser vi ännu tydligare. Vi ska se om det är något lag som har problem här då. Ner till den här gafflade 13:e kontrollen alltså. Innan de då vinklar tillbaka fram mot bron. Där vi ska få ytterligare en titt på täten och dramatiken om segern av den här 31:a upplagan av 10 milar 2007 här i Eskilstuna. Då ser vi då att Bäckelaget och Hellas har den nordvästra kontrollen, den lilla sankmarken. Och de övriga 3 lagen har den lite kortare gaffeln, Hanne. Det kan ju bli avgörande det, men jag regner med att de som har den längsta gafflingen får rygg på de andra, så att det kan tätta sig ganska fort. Och inget lag tycks ha problem, och nu är de alltså på väg fram till den 14:e kontrollen och de är snart där. Och ja, tack Hanne, nu får du ut och heja på Anne-Margrethe. Det blir bra. Ja, det blir jättebra det. Får se om Bäckelaget tar sin 3:e seger eller om det blir något annat lag idag. 5 lag i kamp alltså. Nu ger oss ut igen till tätdramatiken nu vid den 14:e kontrollen. Ja, 2360 meter är det som återstår nu utav 10 milar för damer 2007. Vi har 5 lag, Linné, Bäckelaget, Nydalen, Halden och Hellas inom en 6-7 sekunder. Och ja, Signe, hur går det här? Ja, vi får se om det ändå blev ett litet avstånd här på grund av den här gafflingen. När de kommer nu till den här kontrollen så ska de passera järnvägen, och efter järnvägen så har vi en av de längre sträckorna på drygt 1 kilometer. Så att det kan ju bli vägvalt. Nu är det Marianne som är först, ja. För Elina. Och sen kommer Kajsa. Då är frågan om, ja, vad har vi de andra? Det där var 3. Vad har vi de andra 2? Ja, den låg ju lite till höger i löpriktningen. Så att, då är det gafflingen som, ja, har, här kommer Tanja, ja, Rojapkina, och hon hade alltså Anne-Margrethe Hausken, ja, med sig som kommer där också. Det var de som hade den andra gafflingen, och då har den givit utslag i form av att det är 3 lag nu som här i täten 22 sekunder före Hellas och Bäckelaget. Vågar man ta initiativ här eller bestämmer man sig för att vänta? För nu är det en lång sträcka här på 1 kilometer och det finns väl kanske inte så mycket vägval, men det finns ett antal alternativ där man skulle kunna tänka sig gå lite söderut och följa stigar, eller norrut och följa några andra stigar. Nu vet vi andra sidan att de här stigarna är inte speciellt bra, så att till viss del så kan det löna sig att bara gå på sträcket, alltså hålla så nära den optimala linjen som möjligt.
Ja, fantastiskt spännande är det, och det är alltså en kamp mellan fem lag som lite fördel för tre av dem. Hellas och Bäckelaget har tappat ett 20-tal sekunder alltså fram till den här kontrollen, stenen som alltså ligger vid 159. Det är ju inte så bra sikt här, så att 20 sekunder ser man kanske inte så lätt, utan det gäller verkligen för att gå rätt för att få kontakt. Spännande, spännande. Det börjar dra ihop sig mot en upplösning utav damkraven på 10 milar 2007. Och jag vågar i alla fall inte gissa hur det här går. Det helt öppet. Just det. Fem lag i kamp om segern. Tre utav dem har vunnit förut. Det är samtliga norska lag. Varken Linné eller Hellas har tidigare vunnit. Snart så ska ni få upplösningen av den dramatiska damtävlingen här i Eskilstuna. Vi är snart tillbaka från Gröndals moderstadion. Välkommen in i vårt kundcenter. Här kan du bland annat prova att surfa på stadsnätet samt ringa IP-telefoni, få din faktura förklarad samt boka en kostnadsfri energirådgivning med våra energirådgivare. Vi finns på Kungsgatan 7, eller du kan gärna ringa oss på telefon 016 10 23 00. Sevilla är återigen bara en poäng efter Barcelona i toppen, och skrällgänget från södra Spanien känner guldvittringen. Nu ställs man mot ett annat lag från Barcelona, Espanyol, som kan hjälpa sina rivaler i kampen om ligatiteln. Matchen ser du imorgon på Sportexpressen. Har ungefär 8 minuter kvar av 10 mila. I alla fall vad gäller slutsegen. Sen är det många lag som ska in i mål naturligtvis. Men den högdramatiska avslutningen väntar nu alltså av 10 mila 2007 här i Eskilstuna. Och Smedernas hemmaplan Gröndals motorstadion. Ja, fem lag i kampen om segen. Så är det allt jämnt. Ja, och de är tillsammans. Ja. Och det blir axel mot axel, skulder mot skulder, armbåge mot armbåge. Och det vi ser nu är lika på track, om vi kan snacka om det. Ja då, vi ska ta lägga ut kartan också, så ska vi se då ingången här till den 15:e kontrollen. Nu är de alltså nere i det här området sydväst om stadion. Och vi hade en spekulation om vad som egentligen var bästa vägval, och vi vill gärna springa egentligen vänster på sträcket och komma in lika söderifrån eller sydöst ifrån, mer österifrån.
Nu kommer man norrifrån och då är det mer en vansklig kontrolltagning. Har man kommit österifrån på den lilla stigen rakt in mot kontrollen så har det varit mycket mer distinkt. Nu kan det faktiskt bli missat här på ingången till kontrollen. Mm. Och sen alldeles strax på väg ner till den 15:e kontrollen. Nu är det ingen gaffling längre. Nu håller samma bana allihopa hela vägen hem till målet. Och sen kan vi notera också mellan 15 och 16 så är det faktiskt en liten backe, Fredrik. Så att en stark löpare här kanske kan rycka undan lite grann. Ja, visst. Är man riktigt pigg här så går det att köra rätt hårt. Samtidigt som kontrollen ligger ner i en sluttning och är inte alldeles enkel. Så att man får inte bara släppa på tyglarna utan det gäller att ha kontroll på det. Och det finns olika vägval även på den sträckan. Så att vill man göra någonting så kan man testa och köra något eget vägval. Men vad man ser på den här långsträckan så verkar de allihopa vara... Ja. Bara överens om att det här ska göras upp på upploppet. Så är det. Nu är de på väg fram till den 15 kontrollen. Det var en stor klunga alltså av de här fem lagen. De tre norska, Nydalen, Bäckelaget och Halden. Och så då OK Linné från Uppsala. Och så Hellas då ifrån Stockholm. Hellas som alltså vann första upplagan av 10 milen 1945. Det var det på herrsidan i och för sig. Men den vann alltså. Och nu är man framme med den 15 kontrollen. Och de håller ihop så att säga. Vem har kommando tror du i den här gruppen gör om du ser till de löpare som finns i den här? Jag tror att de här löparna är rätt så självständiga och jag tror att om man tar en sån som Kajsa Nilsson från Halden som kommer från Skåne och vi har ju en gammal stridsvagn som heter Jörgen Olsson. Mm. Kan man säga att det är kanske Jörgens motsvarighet, Kajsa Olsson, den kvinnliga stridsvagnen i den här typen av terräng. Så hon kan mycket väl vara en sån som verkligen vill sticka fram och visa sin offensiva sida. Sen tror jag att en sån tjej som Hausken ligger med och avvaktar och vill gärna vara med och slå till när det är väldigt dags. Så att jag tror att nu är det spel. Här håller man på liksom och hitta positioner och man försöker liksom inte kanske då vara för offensivt när man vill gärna vara med och inte släppa taget av de andra löparna. Man kanske hellre avvakta mot kontrollen och kanske avvakta se, ska jag ta kontrollen eller ska jag avvakta vad de andra tar vägen? Så att här, ja, nu är det himla spännande. Och vi kan se då att den här gruppen då, kvintetten där framme, de fem tätlagen på väg då till den tredje sista kontrollen, den 16:e. Och inga tveksamheter, inget vägval egentligen Fredrik, det var bara rakt på här. Ja, visst. Jag tror att det verkar som att det är Tanja Röpkina i Hellas som är först och de andra tar egentligen bara rygg. Så att det är ingen som vill riktigt ta något eget initiativ utan man håller sig till gruppen för att inte göra bort sig. Är det någon som vill ta ett initiativ mot slutet och försöka ändå komma loss? Jag tänker på sånt som Marianne Andersson som känns... Jag ska inte säga chanslös i sport, men ändå. Jag tycker väl att egentligen kanske. Att både Marianne och Lina kanske borde göra det för att jag tror att de andra tre tjejerna är lite vassare i en spurt än vad de två är. Men, så att jag är lite förvånad över att de inte har vågat ta något eget. Men det gäller orken också? Ja, det är en krävande bana. Alltså man ska komma ihåg att de har så sprungit i drygt 50 minuter i krävande terräng. Så att det börjar kännas i kroppen. Och nu har de bara två kontroller kvar. Det är förvarningen som är en annan förvarning än tidigare sträckor. En kontroll som heter 75 förresten. Och sen då ner till den sista kontrollen. Och det känns ju just nu, Göran, när vi har den här sträckan kvar. Precis söder om staden ser ni. Så att kanske ni kan också se de som finns på plats på motorstadion. Ner genom björkarna då, söder om arenan här. Fram till den 17:e och näst sista kontrollen. Ja, ska det bli en spurtuppgörelse eller? Ja, kanske. Men vad man kan se nu på trackingen så har ju Hellas fått sig en liten lucka här. Ja, så är det faktiskt. Tanja Röpkina har nu en liten lucka, men det kan vara en synvilla. Men det känns ändå som att hon har en lucka faktiskt. Har stått på riktigt bra. Upp för backen mot 16 och sen ner mot 16. Och sen nu öser hon allt hon har. Definitivt. För hon valde att göra då en short cut över genom skogen och sprang inte stigen runt om. Så nu har hon faktiskt ett bra läge här och nu är det bara att hon har rätt i riktningen och kan hålla sig på linjen fram till kontroll 17. Hellas som har varit bland de 10 bästa över varandra växling inledde som 7, sen 10, 9, 6 och nu alltså i ledningen här med bara två kontroller kvar så är alltså Hellas med Tanja Röpkina alltså Hellas-laget som ju som bäst tidigare förresten har varit 3, det var man 2004 i Norrköping när Ulricehamns OK vann. Och det är ju så med Hellas alltså att de springer, ett Stockholmslag men har ingen svensk löpare i laget.
Nej, det är faktiskt inte, utan jag har spekulerat här och vi tror väl att det är fem ryskor i laget. Ja, det är en fransyska. Kapucin Verselotti är ju fransyska, men annars då är det rysko, tror jag. Larissa Sanchenko, Kristina Rybakovaya, Irina Petrova och så då Tanja Ryabkina här på den sista sträckan som har en lucka, men de har ju ryggen där bakom, Göran. De jagar nu. De har ryggen och jag tror att de kommer springa på hennes rygg för att kunna få tätkänningen igen. Och det ser ut som att de kommer... Ja, närmare och närmare. Jag vet inte 17 hur det ser ut, men de är hack i helg i alla fall. Ja, hon är stark i ryskan här i hela sträckten alltså. Kanske på väg mot seger i 10 mila 2007 alltså. Men det är en bit kvar att springa. Ja, och det är tungt upplopp också. Ja, den här kontrollen som finns nu. Man ska över den här lilla sankmarken eller sumskogen. Sen ska man in i ingenmansland. Och här är det väldigt diffust. Och liksom hålla riktningen här och veta om man är rakt på eller vänster och höger. Det är väldigt svårt faktiskt. Så här kan faktiskt bli en liten chanskontroll för många av de här löparna. Men alldeles tydligt är att Tanja Ryabkina för Hellas har en lucka nu. På väg upp mot den näst sista kontrollen alltså. Den 17:e. Och har sprungit då en bana som är drygt 9 km alldeles strax. Och de har en bit upp de här som jagar bakom. Ja, det är luckan. Den blir inte mindre i alla fall, utan den är mer konstant, kanske till och med att en lite grann större lucka. Men det ser ut som att Tanja, hon får kontrollen mitt i. Ja, så tyckte faktiskt den här sista. Och då är det alldeles strax på väg ner till den sista kontrollen. Var alltså femma i fjol, var 14 för 2 år sedan och 3 alltså för 3 år sedan. Detta Hellas, när vi nu ska vinkla över till avslutningen av 10 mila 2007. Vi går till den sista kontrollen. Nu ska det avgöras alldeles strax. 22 sekunder har Tanja Ryabkina till sin fördel. När hon kommer här, hon slänger en blick över axeln. Hon har 22 sekunder till godo på Nydalen upp vid den sista kontrollen. Och nu är det ingenting som kan hindra henne. Hon tog greppet. Hon hade de piggaste benen upp i backen här på slutet. Och hon kommer att föra sitt Hellas till seger i den 31:a kaven på 10 mila för damstarten, alltså 1977. Här kommer Nydalen och Marianne Andersen då. Och då är man ett 20-tal sekunder efter, men det är omöjligt att ta in. Vi gratulerar Larissa Stanchenko, Cappuccino Veselotti, Kristina Rybakovaite, Irina Petrova och här på slutet stor hjältinna i Hellas idag, den ryska världsstjärnan Tanja Ryabkina. Hon är trött. Ja, men hon var ju iskall som vågade ta det där vägvalet, lite grann som Fredrik och Göran och Pelle var inne på, att någon måste göra någonting, och Ryabkina gjorde det som hon skulle göra, att inte gå ut på stigen där, utan tog ett kortare och gick mitt in i kontrollen. Jag menar, Ryabkina vet vi är duktig. Hon har en, faktiskt medaljer från VM så sent som i fjol, och måste också hylla Marianne Andersen som än en gång drar Nydalen till en toppplacering. De har varit 4 många gånger, de vann i fjol och i år blir det alltså en slutlig andra plats för Nydalen. Man kunde se på Tanja när hon gick i mål att det var en förlösande ansiktsuttryck hon fick när hon kände att hon fixade det här. Linné gör sitt bästa 10 mila någonsin. Lina Bäckström avslutar på ett fint sätt 23 sekunder efter. Hade greppet ute på sista sträckan men kunde inte riktigt fightas ända hem. Nej, men det är ju ändå fantastiskt bra gjort, och det du sa om Ryabkina, säkert har det varit så att det är en ansiktsuttryck. Spänning. De är duktiga och de vet att de andra är duktiga, så att det är klart att det finns tankar, och ändå kunna styra det och hålla sig till orienteringen som Ryabkina gör, det visar ju ändå att hon är riktigt stor, och det var fantastiskt seger för Hellas. Jättekul, och vi hade också Bäckelaget in då på en tredje plats, det såg vi inte i bild, men Ann-Margret Hausken klämmer alltså dit med en tredje plats. Det blev ju som vi kanske spekulerade från början en svensk-norsk uppgörelse, och däremot så nämnde vi väl inte heller som ett av de favoritlagen, utan det stora favoritlaget är svenska. Ulricehamn försvann till viss del redan innan Simone gick ut, och Simones miss där gjorde att hon kom aldrig med i matchen. Ska vi vara riktigt ärliga så pratade vi inte så mycket om vare sig Hellas, Linné eller Halden. Nej, det måste vi säga. Linné har ju stabil... Både Linné och Hellas har varit långt fram år efter år, och kanske känns att de har inte den avslutning som behövs, så
Men att Rybakina kunde göra en sån, det visste vi, för hon tillhör världseliten. Men det var ju snarast frågan, är de så långt fram så att hon kan vara med? Precis. Växlingsplaceringarna de har haft genom kaven är 7:a på första sträckan. Sen var de ner på en 10:e plats, 9:a efter 3 sträckor, 6:a efter 4 sträckor. Och sen då hjältinnan själv, Tanja Rybakina, ser till att Lagercrantzen hamnar ute i Nackareservatet i Hällasgården, som är så välkänd för så många. Och här har vi Gunnar Nyberg, han är lycklig nu. Ja, det måste kännas bra för en arrangör att vara med och arrangera en sån här tävling som har varit så spännande och kröna dagen med att vara med och ta hem segern. Vi får gratulera Hellas och hela föreningen för en sån här fantastisk tävling. Larissa Stanchenko, Kapucine Väselotti, Kristina Rybakovaite, Irina Petrova och Tanja Rybakina. Där har ni alltså dagens 5 segrarinnor för sitt Hellas. De vinner alltså den 31:a damkaven i 10 milas historia. Och de gör det 17 sekunder före Nydalen. De gör det 23 sekunder före Bäckelaget. De gör det 34 sekunder före OK Linné och 41 sekunder före Halden Skiklubb. Så har vi då en kamp om 6:e och 7:e platsen mellan Fredrikstads Marianne Riddervold och Tampuren Pyrintus Rina Koselo. Ute på upploppet någonstans eller på väg från sista kontrollen ska de vara alldeles strax. Så där kommer det att bli en kamp. De är på väg ner mot sista kontrollen och med där så har vi också Lynx. Ja, vi har inte kunnat följa Rina Koselo eftersom de inte hade någon tracking här utan... Men de var ju med i den där klungan bakom, men fick ju naturligtvis aldrig kontakt för de täten gick ju helt perfekt, gjorde inga misstag. Det var bara gaffningarna som gjorde att de ibland var ifrån varandra, så att det var ju naturligtvis svårt att ta in någonting. Nu har vi det. Har vi det här gänget, ja. Kampen om 6:e, 7:e och 8:e platsen då, och det är väl Lynx? Ja. Nummer 37 som kommer att bli 6:a. Det är Paula Isomarko ifrån Lynx som för kaven till en 6:e plats. Och hon tampades här med Rina Koselo och Marianne Riddervold. Tampuren Pyrintö respektive Fredrikstad. Lite överraskande att Lynx är bästa finska lag. Det kanske inte vi hade räknat med, men de har gått jämnt och fint hela vägen. De kommer att vara knappa 5 minuter efter segrarna ifrån Hellas. Just Paula Isomarko har gjort en väldigt fin vårsäsong, så där har Finland fått fram ytterligare en löpare som kan till och med slå sig in i VM-laget senare i sommar. Och innan dess är det alltså nordiska mästerskap på Bornholm som börjar på torsdag. Torsdag, ja. Så då blir det 4 intensiva tävlingar med 3 individuella distanser plus en stafett. Hellas vinner alltså damkaven. Tillbaka till dig, Pelle, i studion. För första gången alltså på damsidan 2007. 2 segrar på herrsidan har man ju i Hellas 1945 och sen vann man också 1952. Så att det var väl på tider då, får du säga, för Hellas att vinna igen nu på damsidan efter en fantastiskt bra slutsträcka av Tanja Rybakina. Alltså hon gör ett fantastiskt bra lopp på slutet och är oerhört kylig när hon får den här kontrollen ifrån tredje sista, vågar ta sitt eget vägval rakt genom skogen och medan många då viker av på stigen och springer till höger om. Och sen Anton så får hon med extra fart där. Så att det är klart imponerande och det är bara att gratulera Tanja och Hellas till en mycket välförtjänt seger. Här ser ni också då placeringarna 9 och uppåt. Simone Nigli, precis före MS Parma där i kampen om 9-platsen alltså. Johanna Pietilä är det som springer för MS Parma. Och Simone Nigli då efter en riktigt trasslig start alltså på väg nu mot en 9-plats för Ulricehamns OK i 2007 års upplaga av 10 mil alltså. Men Hellas har alltså vunnit före Nydalen, Bäckelaget, OK Linné, Halden 5, Lynx 6, Tampuren Pyrintö 7, Fredrikstad Skidklubb ifrån Norge på 8 platsen. Och så blir det då Ulricehamn här med Simone som inte alls har fått till det idag. Nej, tråkigt. Ja. För att så mycket som hon missar idag brukar hon inte göra mer än ett helt år. Kan tänka mig. Så att hon fick en väldigt taskig start och det blev inte bättre sen under resans gång utan det blev fler småmissar. Som ni ser, 6,5 minut ungefär efter segerlaget ifrån Hellas alltså med Tanja Rybakina på den sista sträckan. Och så MS Parma då med Johanna Pietilä på den sista sträckan till en 10:e plats då
i årets upplaga av 10 mila här i Eskilstuna. Alltså Gunilla Svärd, IF Tore Uppsala, veteranen som återigen har slagit sig in i svenska landslaget till Nordiska mästerskapet Bornholm. Ja, det är lite förvånande att hon har fått sån fart. Jag trodde inte riktigt på en comeback från Gunilla, men det är glädjande. Här är Lea Müller som springer för Södertälje Nykvarn den sista sträckan, schweiziskan. Och Södertälje Nykvarn då in som 12:a, strax bakom Donnarvet som kom in som 11:a. Och så Stora Tuna då med Emma Engstrand på den sista sträckan som till slut blev 13:e lag. Och här kommer då 14:e IF Tor ifrån Uppsala, så 14 lag i mål. Och då har det gått lite drygt 7 minuter sedan Hellas gick i mål som segrar alltså av 10 mila här i Eskilstuna. Fler lag är på ingång, men just nu alltså har vi 14 lag i mål i och med att IF Tor tillsammans med Gunilla Svärd på den sista sträckan. Och där bakom också Tullinge mål med Jenny Lönnqvist. Och så Skogsfalken med Lina Persson. Så att det är 16 lag i Skogsfalken. Och här kommer 17 också. Och så kommer Lidingö, Fredrik. Ja. Lidingös första lag med Erika Kristensson på den sista. Ja, slår man ihop deras sträcktider så skulle det nog kunna bli riktigt, riktigt bra. Absolut. Så att 17 lag i mål alltså, IFK Lidingö, det senaste laget alltså i mål. Och vi kan väl titta framåt, klockan 22.00 så är vi tillbaka alltså ifrån Eskilstuna här, och då handlar det om herrarna som startar klockan 23.00 för övrigt. Och ska vi titta fram lite grann mot herrarna också, Göran och Fredrik. Vad känner ni? Jag skulle bara först säga att Tanja, hon är sträckbäst på slutsträckan, ja. Och de som matchar Tanja, det är Emma Engstrand och Kajsa Nilsson. Och jag tycker det är glädjande för svensk orientering. Mm. Så är det. Och vi kan notera också att banan har tippat 52-45 på den här sträckan. Och Tanja Rapkin hade 52-48. Och här kommer Tanja också. Nu hinner vi få en liten slutkommentar också innan vi ska stänga butiken för i eftermiddag. Och så ska vi sätta på en mikrofon här också bara på Tanja Rapkin alltså ifrån Hellas. Så att, och vi säger grattis Tanja. Thank you very much. So tell us about this dramatic last leg and your opinion. Oh yes, it was indeed fantastic result for us, of course. I did not know that I'm first. Uh-huh. I thought Simone behind me. Okay. In the front. Yeah. So I didn't see her in the forest. I just saw another girls, and maybe 2 kilometers from the finish, I decided, okay, now I shall to make my finish. And I ran as fast as I could. Yeah. You were strong, Tanja, and describe your feelings now when you have won with Hellas. Yes. Oh. Yes, it is. You feel strong today? No problem at all during the race? No, just some small mistakes, but not big. So it was okay. Okay, Tanja, vi ska ta och titta också. We can take some looks at the pictures from the finish. Oj. Together with your teammates. Yeah. In Hellas. Ah, now you yes, understand. Yes, only he understood that, yes, that we won. Really? Yeah. So third place for 3 years ago, Tanja. Now yes. You have won 10 mila. Yes. How is it possible? Oh, it's now I understand that it's possible. Before it, I did not thought that it's possible. So yes, it's fantastic feelings for all our team. I think for and okay. For so Hellas. Congratulations, Tanja Rapkina, to Hellas and the win in 10 mila. Thank you very much. Tanja Rapkin, alltså ryska VM-bronsmedaljör i fjol på medelstans, och en mycket lycklig sådan, och berättade alltså att hon inte förstod det förrän hon kom in här på upploppet precis, att hon hade vunnit. Ja, det ser man också att det finns en viss respekt för Simone. Mm. Men jag måste säga att Tanja, hon springer väldigt bra idag, hon springer gudomligt. Hon var både stark och hon var, ja, även tekniskt sprang hon rätt. Ja. Men det som jag tycker är mest imponerande är att hon vågar ta den här typen av beslut, att verkligen bara springa rakt fram där de andra vek höger. Mm. Så är det alltså. Hellas har alltså vunnit före Nydalen, Bäckelaget, Linné och Halden. Det är de 5 bästa 10 mila damer 2007 här i Eskilstuna. Vi är tillbaka klockan 22.00 ikväll här från Eskilstuna. De är herrkaven alltså. Den håller på ända fram till 10 i morgonbitti. Nu kommer Torino Milan förresten här på Sportexpressen alldeles strax ifrån Serie A-fotbollen. Och vi säger alltså tack för nu och på återseende ikväll. Hej då!